Ja, hejsan hejsan alla människobarn här ute i Sverige. Det är så att idag så tänkte jag göra en sändning som inte har direkt med Stefan Löfven att göra egentligen. Pengar, ja, kanske det. Jag vet inte. Men både Stefan Löfven och pengar är ju garanterat inblandat i det här, kan man ju säga. Det kan man säga, för att det behövs pengar, det behövs strategier, det behövs ja, mod att våga göra saker. Och som det är idag så, jag vet inte riktigt om det är så att det finns mod idag. Det känns som att man sifferbingar hela tiden, alltså sifferbingoar kan man säga. Och ena dagen så är det 4 pers, sen är det 8 pers och sen är det 200 pers, 300 pers, 500 pers. För att dagen efter stängas ner igen. Så den här branschen lider ju oerhört mycket. Och det är många fler som lider, det är inte bara restaurangbranschen. Det är ju helt fel att säga så. Men det här är en bransch som man kan nästan hålla upp som en slags, som ett kuttersmycke. Om man nu vill ha ett kuttersmycke i det här, så tycker jag nog att restaurangbranschen kan vara ett bra kuttersmycke här. För att man har fått näringsförbud indirekt. För jag vet att en del säger att det inte är näringsförbud, utan att det är, vad ska man säga, det är bara en slags nedstängning och så. Men det blir ju ändå ett slags näringsförbud indirekt. Det är så här att om man skulle dra det till sin spets lite grann, så är det väl lite grann så att först så gör man av med alla pengar som finns i företaget. Sen tar man och säljer inventarier. Sen tar man och gör av med alla pengar man har privat. Och sen så säljer man även privata saker. Sen försöker man få banklån. Men det är väldigt svårt om man har hamnat i karusellen med Skatteverket. För Skatteverket har den här lilla roliga grejen att om man inte betalar sin skatt i tid, då åker man på fogden. Och åker man på fogden kan man inte söka något bidrag whatsoever. Om man nu inte skjuter fram skatten, och det kan man göra tillfälligt om man garanterar att man faktiskt betalar in skatten inom bara några veckor. Hur kan man göra det när man inte vet? Man vet ju inte vad som händer om några veckor. Man vet ju inte ens om man får öppna, va? Det är det som är grejen. Och ska man då lova på heder och samvete att man betalar skatten om några veckor, så gör man inte det. Ja, vad säger man då? Ja, det är en bra fråga, va? Det är en bra fråga. Jag har ingen svar på den. Men däremot hade Skatteverket det när jag ringde. De sa, det är ju inte bra. Om du lovar att du ska betala in skatten och inte gör det, det är ju inte bra alls. Det är ju fantastiskt. Så att, ja, välkomna mina damer och herrar till det första samtalet jag ska göra idag. Och det är till Bröderna Olssons. Jag vet inte hur många som är familjära med det fantastiska stället. Det ligger ju på Folkungagatan. Första gången jag kom dit så blev jag förvånad att de hade vitlök i allting. Men det var ju deras grej. Fantastiskt. Jag gick in och käkade, jag tror det var isterband, och sen var vi köttbullar en gång, och så det är fantastiskt. Jag kan säga så här, även om man är som jag då, wannabe vegetarian, så var det fantastiskt. Det märkliga var att de hade glass med vitlök också. Helt sjukt. Så jag tänkte börja med att ringa till Thomas Emblad och kolla läget med honom, hur han, vad ska man säga, hur han har det och vad som händer och fötter med Bröderna Olssons i den här magiska, märkliga tiden. För det är verkligen en magiskt märklig tid just nu.
Det här kunde man inte tro skulle hända 2020 i början där. När man planerar lite grann. Sommaren. Vad händer i sommar tänkte jag. Nu ska man ut och gigga och kul och sådär. Helt plötsligt så skiter sig alltihop. Och frågan är varför. Så jag tänkte kolla med Thomas Enblad. Så jag ringer honom nu. För se om han är hemma. Tänk om han är hemma. Vad hemskt det blir då. Då har jag gjort den här fina presentationen helt i onödan. Fast jag har fler gubbar. Vi ska vara tre stycken på linan idag. Så är det. Får vi se här. Tycker vi lite vatten innan. Förbereder oss. Jaha. Thomas? Ja men tjena Thomas, det här är Uffe Bejerstrand. Ja men tjena, tjena. Vi ligger oerhört live just nu. Ligger vi live nu? Ja, nu ligger vi live. Rakt bra på Twitter. Ja visst, det är häftigt. Och jag står i baren här och slår in lite mat. Jag ska slå in den här grejen färdigt och sen så går jag iväg för mig själv lite grann. Gör det. Då ska jag prata lite grann om dig under tiden. Så du slår in de här grejerna så fortsätter jag snacka lite grann om just det här stället, va? Ja. Så hoppar du in härligt. Bara när du tycker att nu är jag färdig med serveringen liksom. Så. Coolt, coolt. Ja. Jo, jag har alltså Thomas Enblad här på luren, va? Och ska vi se här. Han har ett krögare sen. Oj, men det var ju helt makalöst. Vad snabb du var. Ja. Jag hann ju inte ens att presentera färdigt här, men då kör du en egen då. Hör du, Thomas Enblad, berätta nu, vem är du? Berätta. Jag är en, det är faktiskt en svår fråga. Jag vet inte riktigt vad jag är. Det är lite gott och blandat där. Ta det goda, hörru. Drivit studio när jag var riktigt ung. Sen blev det krog på 90-talet, byggde Koppangan och drev det i 16 år. Thai-krog. Och... Mm. Turnerade egentligen parallellt med det hela tiden. Först som sångare och sen som tech och turnéledare. Och har turnerat ända fram, alltså kontinuerligt ända fram till i våras. Då jag blev med min fjärde krog. Bröderna Olssons Garlicken Shots på Folkungagatan på Södermalm. Mm. Och däremellan har jag byggt en krog i Nynäshamn som heter Aya Beach Club. Eller hette. Och sen Slaktkyrkan. Som ligger vid Globen. Okay. Som är mer en konservvenue. Slaktkyrkan, jag såg den. Jag var inne där innan, när de var på att reparera den. Det var ju magiskt, vilket fint ställe det blev till slut. Ja, det blev ju riktigt bra det där. När jag började där så var det tre våningar inomhus och en jäkla massa rum. Vi höll på i tre år innan vi kunde öppna. Och rev hela innanmätet. Och eftersom att hela fastigheten är blåmärkt så fick man ju använda då. Man måste använda samma material och färger och man bygger upp det där. Så Stadsmuseet är väldigt involverat och noggrant allting. Fränt, fränt. Nu håller vi också på med en K-märken kan man säga. Det är sex gamla turnérävar, musiker som har gått ihop och köpt en av som Garlicken Shots för att rädda den faktiskt. Det fick höra att den skulle rivas. Ja, jag har läst att Europe, Candlemass och Mustache. Ja, exakt. Hårdrock så det bara smäller om det nästan. Ja, jag menar. Ja, eller hur? Och egentligen så är det ju ett gäng gamla polare, det är känt för otroligt länge. Och det är dessutom folk som har liksom varit stammis här. Garlicken Shots har ju alltid varit lite ett musikerställe om man säger. Mm. Det är mycket branschfolk som är här. Mm. Nu fick du bättre ljud i telefonen också, bara så du vet. Ja, jag vet inte vad jag gjorde. Jag tror du tog upp den ur halsen eller någonting, jag vet inte. Men det blev mycket, mycket tydligare. Skitbrot till ja. Men det var en bra timing vi hade. Mm. Vi tog över krogen 1 mars. Okej. Okay. Och två veckor senare kom ju första chocken då, coronachocken. Har vi olika uppfattning om timing du och jag? Ja, det tror jag. Det var en otroligt dålig timing detta. Det var sämst. Så vi stängde ju efter bara två veckor. Ja, det är helt galet det här. Och då var det ju naturligtvis en massa renovering och byggen och grejer. Det var någonting vi hade tänkt göra. Mm-hmm. Men vi hade ju tänkt att vi skulle lyckas jobba ihop lite pengar först. Ja, det är en fördel. Ja, och det lyckades vi inte med. Så att, men vi hade stängt i tre månader och sen öppnade vi. Och så hade vi bra drag här faktiskt under sommaren. Men sen blev ju den här första 22-stängningen. Och
det var ju ett riktigt jäkla dråpslag. Ja. Och det som hände då, det var ju att smittspridningen ökade. För att folk började ju festa hemma istället. Det är ju ingen idé att dra in till stan om man inte kan få en hel kväll liksom. Mm, dessutom så var det så jävla fult att gå på krogen. Statsministern stod ju och sa att man är dum i huvudet om man går på krogen. Ja, var slutfestad, sa han. Ja, slutfestad. Mm. Och så det var ju så här, det var ju skamligt liksom. Ja. Att gå på restaurang. Och ja, det störte ju, dök ju bara. Och vi har ju försökt hela tiden att få någon form av hjälp då. Men man har ju på TV hur de står och säger att ja, men det är lugnt. Vi betalar hyran till alla småföretagen och vi betalar deras löner. Och vi betalar 500 miljarder hit och 500 miljarder dit. Men de enda som får sånt där, det är ju de här jätteföretagen. Skandia och Skanska och banker. Sådana som ägs av liksom börsbolag får ju de här pengarna. Sådana som plockar ut 5 miljarder i vinst varje år. Mm. Det är de enda som har råd med de här juristerna som krävs för att lyckas få de här bidragen. Vi har fått noll. Ingenting har vi fått. Nej, det är alltså majoriteten av både musiker och scenarbetare och teknikbolagen och sådär. Majoriteten har inte fått en spänn. Det är klart att listan är lång, många har fått. Men det är mycket, mycket, mycket längre lista på de som inte har fått. Det är helt sjukt där. Ja, och sen då, jag känner ju några musiker naturligtvis. Som har fått lite bidrag. Och då har det varit som ersättning för de bokade giggen som de har haft. Och kan man bevisa liksom att det finns bokade gig, ja, men då får man ersättning för dem. Men det faktum att vi inte bokat några nya gig. Uh-huh. Men alla ska ju vara på turné nu under hösten och vintern. Mm. Och det är ju sånt som bokas in på våren så att säga. Men det är ju ingen som har bokat någonting. Nej, jag tror att hela sommaren kommer att köras i botten också. För att det går ju slow motion där uppe. Och det som jag är förvånad över när jag ringer runt överallt på de här myndigheterna. Det är okunnigheten. Fast egentligen borde man inte vara förvånad, för de är politiskt tillsatta. De är inte tillsatta för att de har ett CV direkt, utan det är okunnigheten. De måste ju låtsas vara okunniga. Jag menar, nu står statsministern och säger att ja, vi vet inte hur mycket smittspridning det är på restauranger. Och vi vågar inte chansa, så nu får de stänga. Fast då undrar jag så här, är det för att han har glömt att fråga smittskyddsstyrelsen? Eller är det för att han inte minns vad de svarade? Eller han bara skitit i det? För man vet ju exakt hur mycket smittspridning det är. Ja. Precis som med klamydia och könssjukdomar så spårar de ju alla som har fått corona. Mm. Eller covid. Mm. Ja, så är det. Alla som får det, då frågar de liksom, vad har det varit? Vilka har du träffat? Hur fick du det här? Mm. Och för att kunna ringa runt och se till folk. Ja, du som var på det här bröllopet. Alla ni som var på det här bröllopet, ni måste gå och testa er. För ni kan ha covid. Mm-hmm. Alltså vet de exakt. Mm. Och jag vet ju. Jag har ju sett siffrorna. Då kan man undra varför en statsminister inte tittar på siffrorna. Mm. Ja, det är märkligt. Och sen känns det som att de någonstans snor siffror som de tycker. Eller inte siffror. Ja, de snor information från då, FOM då, när det passar. Och sen när det inte passar, då gör de andra beräkningar. Och jag har ju ringt upp och frågat, vilka är ni frågar då? När ni inte frågar FOM, har vi någon mer ställe som är bättre än dem? Då kanske vi inte skulle fråga dem alls överhuvudtaget. Och jag blir förvånad över de svaren jag får, skulle du veta. För att jag får så dåliga svar, eller inga svar. Och jag brukar säga, det är ju faktiskt ett svar det också. Att inte få ett svar, det är ett svar. De vet inte. Det här är amatörernas julafton på hög nivå. Så är det. Ja, men visst är det det. Men ja, Tegnell har ju sagt från dag ett att vi har ingen spridning på restauranger. Smittskyddsstyrelsen rapporterar under 0,3% smittspridning på restauranger. Ja. Alltså, men i och med att de inte hade några lagar att luta sig mot, men alla andra länder, de fick ju, de har ju pandemilag sedan i våras. Mm-hmm. Men menar, i Sverige börjar de leta då. Vilka lagar har vi där man kan begränsa? Ja, vi har ordningslagen som begränsar stora evenemang. Som konserter då. Det har vi. Och så har vi alkohollagen. Jag menar, båda krogarna som ligger vägg i vägg med oss. Både de som ligger till vänster och den som ligger till höger. De har inga alkoholtillstånd. Så de har inga regler att det ska vara 4 personer per bord och 1 meter mellan borden. De behöver inte stänga klockan 8 som vi måste göra. Är det så? De,
Det här är nytt för mig. Det här är jättenytt för mig. Jag tror det är jättenytt för många som lyssnar här också. Du menar det här med att om man inte har sprittillstånd alltså, utan du kör bara mat alltså. Ja. Då kan du gasa. Ja, det finns inga som helst begränsningar. Du är säker på det? Jag är helt säker på det. Det var det jävligaste. Det här måste det är alkohollagen de använder. Och nu, då trodde jag, men nu kommer en pandemilag. Då kan de sluta fjanta om. Orsaken att de har stått och sagt att nu ökar spridningen, nu måste vi stänga restauranger. Orsaken att de pratar om restauranger, det är för att de inte har haft någon lag. De kan inte stänga någonting annat än restauranger med alkoholtillstånd. Så att, och då tänkte jag, nu kommer de sluta med de här faraderna liksom, och sluta snacka om restauranger. Jag menar, om det nu är, jag menar, vi måste stänga klockan 8. Mm. Det är för att alkoholen gör folk knäpp i huvudet. Jag menar, så länge de är här hos oss, där vi har nykter personal som håller rätt på alla och som säger att nej, ni måste sitta på era platser, ni får inte röra på er. Alltså folk fattar ju, folk sköter sig ju liksom. Alltså det är ju alkohol i viss mängd, så är det ju ingen skillnad alls egentligen från nyktra människor. Men det är ju klart, om man blir aprak, men det är ju inte riktigt en restaurang man går på om man ska bli aprak. Det är... Nej, men aprak kan man absolut bli, men det blir man ju hemma. Det blir man inte på restaurang. Jag säger just om man är märkbart påverkad så åker man ut. Ja, så är det. Tack och adjö. Nu får du gå hem. Mm. Men jag menar, de övriga gästerna i hans sällskap, de blir ju kvar där liksom. Men ja, det där funkar ju inte när folk sitter hemma istället. Jag menar, nu sitter ju folk hos varandra. Mm. Om det nu är alkoholen som gör det, stäng då Systembolaget. Där har de ju faktiskt lite power. Staten äger ju för fan Systembolaget. Ja. Har du sett köerna på Systembolaget? Ja, jag vet inte hur mycket folk som helst. Men du, det är Göran Perssons fru va, som är väl chef där. Eller i alla fall var chef där. Ja, exakt. Så att det finns väl en viss liten krok där. På den här då. Mm. När de skulle besluta om att stänga restaurangerna klockan 8. Ja. Då var Systembolaget remissinstans. Va? Skojar du eller? Nej. Remissinstans. Ska vi stänga krogarna, ja eller nej? Systembolaget, ja, gör det. Det tycker jag låter en jättebra idé. Alltså jag vet. Det är sant. De var remissinstans. Jag har läst det som är svar. Och jag menar, de har ju tripplat sin omsättning. Jag var på Systembolaget igår. Det var kö hela jävla Folkungagatan till Systembolaget. Jag gick förbi där idag. Kö. Alltså man vet ju inte om man ska skratta eller gråta. Jag är på väg bara att lipa nu. Det är ju sorgligt där. Till och med jag vet du. Jag som har liksom... Oj. Har jag inte varit på turné så har jag jobbat i krog. Till och med jag är ju för fan på hemmafester titt som tätt. Jag menar, senast igår kväll. Jag är bakis då. För att vi stänger 8. 9 är vi härifrån. Då går vi hem till en polare. Sitter i en tvåa på Södermalm. 35 pers. Sitter, tränger ihop sig i en hörnsoffa. Och inte fan, jag menar, när folk är här, då åker man ju hem, man tar en taxi klockan 1, för då stänger vi. Ja, visst. Vi höll ju för fan på till 5 i morse. Ja, det är alltså... Hur mycket smittspridning tror du får där? Alltså, och vi vet ju, vi har ju papper och siffror på att smittspridningen ökade när krogarna fick stänga klockan 10. Jag tror inte, vad gör de då? Jag tror inte Löfven läste de där papperna. Ja, men det gjorde han visst. Vet du hur jag vet att han gjorde det? Berätta. De stängde oss klockan 8. Smittspridningen har ökat nu. Sen vi stängde restaurangerna. Så nu får de stänga ännu tidigare. Vad hände då? Vi fick ju förvandla vinstiffror ett tag. Mm. Och då tror man ju att okej, okay, nu har de fattat. Okej, okay, nu förstår de att om restaurangerna får öppet så blir det ingen smitta. Mm. Nej, då förlänger de skiten. Men det absolut egentligen dummaste med hela den här grejen, det är ju det att jag har läst på otroligt mycket. Jag var ju artistförmedlare en gång i tiden. Nu är jag fan virologutbildad mer eller mindre. Nej, men jag har läst på otroligt mycket om det här, vet du. Och jag pratade dalmål också, vet du. Nej, men ja. Alltså, överlevnadsgrejen på det här är ju 99,995 tror jag det är, eller något sånt där. Jag kan inte den sista siffran. Så att det är lite grann så här, om du ställer upp 10 000 man alltså på ett led och så säger någon så här att nu ska vi skjuta någon här. Jag skulle inte vara speciellt orolig liksom. För det är så mycket folk. Det är i stort sett hela Tyresö står där och så någon dör. Det är inte bra. Men det är så här. Virus och sjukdomar, det tar bort folk. Och vore man så rädd liksom som de är. De säger att de är jättemåna om svenska folket. Då förstår inte jag hur de kan missa att det dör 60 man om dagen i cancer.
60 man om dagen. Men ändå säljer man en massa med skitmat på ICA och Konsum som är fulla med kemikalier och torsk som är fulla med mediciner och ja, du vet, hela det där tugget va, med Coca-Cola det, och allting. Det är fullständigt vansinne. Mm. Och jag menar, jag är väl ändå ett levande exempel på att den tryggaste platsen man kan vara på är just på en restaurang. För jag har varit här ända sedan 1 mars har jag varit här varje dag. Jag är här, är det öppet så är jag på plats här. Och jag träffar varenda människa som går in genom dörrarna här träffar jag. Mm. Jag var testa mig förra veckan, 2 veckor sedan nu. Mm. Inga antikroppar. Jag har alltså inte träffat någon som har haft det. Mm. Nej, det och sen testerna, de gäller ju inte. PCR-testerna, han Mullis som har gjort dem. Han dog ju lite lägligt då 2019 i slutet där. Men han sa ju det att det här kan man absolut inte kolla om ett virus, speciellt virus, i kroppen. Man kan bara se att det är en aktivitet i kroppen som inte ska vara där. Så att de negativa testerna säger de när jag ringer till Socialstyrelsen och FHM och Läkemedelsverket och överallt. Då säger de att när du testas och du blir negativ, då kan du nästan tro på det faktiskt. Men om du säger att du är positiv, då kan du lika gärna singla en slant. Alltså jag har kört Tesla, så jag har Tesla skapare Elon Musk har jag på i mitt sociala flöde. Mm. Och jag såg ett inlägg från honom. Då har han testat sig och det har visat positivt. Varpå han vill testa sig en gång till för att vara säker. Mm. Då visade det negativt. Jaha, men vad fan, vad är det som gäller då? Okej, jag tar ett till test. Då visade det positivt. Okej. Då tog han samma dag ett fjärde test. Han tog 4 och det visade negativt. Ja, 2 positiva och 2 negativa var det. Ja, 2 positiva och 2 negativa på samma dag. Så det är ju väldigt... Då skrev han ett jävla inlägg. Det var ju jävla bra tester här. Mm. Nej, det är alltså... Att döma ett helt land nu efter en test som inte funkar, det är ju sinnessjukt tycker jag. Så att vi borde egentligen testa hela regeringen. Men det är ju så jävla mycket annat. Som är sinnessjukt. Mm. Alltså, dels är det här, den här hysterin som är. Jag kommer ihåg när de här engelska forskarna som tog fram att ja, tydligen tappar man smak av den här viruset. Ja. De har ju gjort en jättestor undersökning och frågat hur mycket folk som helst. Det visade sig att 85% av de här hade haft det som sin enda symptom. De har alltså inte haft någon symptom utom att de har tappat smaken. Ja. Och de jag känner som har haft det nu, de har inte märkt det, att de har haft det. Mm. De har inte varit sjuka ens en gång. Nej, de flesta känner ju ingenting. Och sjuka är också att de flesta som går på restauranger normalt sett, när jag var inne hos er och kollade så känns det som att åldern är någonstans från, ja, ska man säga, från 20 till 50 max. Alltså, det är någonstans däremellan. Det är er huvud. Ja, det känns så, är det inte så? 20 till 50. Jag skulle tro att det är nog mellan 30 och 60. Och det var det jävligaste. Jag är där ibland och då höjer jag åldern. Jag är 66, vet du. Jag är så skitgammal. Ja. Men då är det så här att... Ja, du vet ju du med siffrorna. 10 000 man, av dem så är det bara 15% som har varit av corona. Och inte med corona, de har alltså dött av corona. Det är bara 15% och det är 1500 stycken. Och av dem så är det bara 10% som är under 70 år. Det är alltså 150 pers. Och majoriteten av de 150 persen som har dött av corona, inte med corona utan av corona. Så majoriteten av de 150 är mellan 50 och 70. Det betyder att en publik som man har som är mellan 20 och 50, de är så sjukt säkra liksom när de går ut på att inte bli smittade. Så de kan egentligen sitta och pussa varandra på bussen också om det skulle vara så. För att siffrorna visar att det inte alls är de som drabbas. Men antingen så är det då politikerna som stänger krogarna. Mm-hmm. Antingen så är de fullständigt okunniga. Eller så är de... Alltså elak. Jag vet inte vad man ska säga, onda liksom. För att det finns ingen har presenterat något belägg för varför man ska stänga restauranger. Och de håller på med det här skiten nu. Folk har blivit arbetslösa. Jättemånga går i konkurs. Mm. De har ju sett till att det är omöjligt att få någon form av bidrag. De som får bidrag blir återbetalningsskyldiga. Alltså de jag känner som har fått... Jag är så jävla glad att jag fick permittering. Jag nekades ju det. Mm. Hade vi fått permittering så hade vi fan gått i konkurs för länge sedan. För man får ju betala lönen och arbetsgivaravgift och skatt. Och så ska man ju få tillbaka det. De som har blivit beviljade, de väntar ju fortfarande på sina pengar. Ingen får ju de här jävla pengarna. Jag vet, de drar ut på sakerna och jävus faktiskt. Ja, och jag menar, om du ligger ute med lön för 20-30 pers. Mm. Jag menar, vi snackar ju flera miljoner. Och jag känner ju flera stycken nu som belånar sina hus
månad efter månad för att betala de här lönerna. Och det går inte att ringa. Jag menar, Tillväxtverket. Hallå? Ja, jag snackade med bröderna Olsson i London, Tobbe. Mm. De hade ju, där hade ju statsministern gått ut. Och det gjorde han ju då i våras där. Och så sa han att från och med nu, denna imorgon, så stänger vi alla publika verksamheter. Då pratar vi teatrar, konsertlokaler, biografer, restauranger, nattklubbar, pubbar, barer. De är stängda. Alla ni som jobbar inom sådana verksamheter får logga in på försäkringskassan.se eller vad det nu är för någonting de har där. Jaha, okej. Okay. Ja, gör det. Ja, gör det. Jag gör en radiointervju här. Alla ni får logga in på försäkringskassan.se eller vad det nu är. Bocka i den här rutan, skriv i, så får ni får 80% av er lön. Alltså en vanlig klassisk sjukskrivning får ni. Och alla ni som har hyresgäster som är sådana verksamheter, ni ska inte skicka era hyresavier till dem, utan ni ska skicka era hyresavier till oss. Vi ska betala hyrorna. Vi kommer betala om det var 70% eller 80% av hyrorna. Det är that's it. Så att de använder ju befintliga myndigheter som har datakraft, telefonledningar, personal. De har databas med alla företag och alla anställda i dessa företag. Vi har också en sån myndighet, Försäkringskassan. De har alla register på vart alla människor jobbar. På vad de har för lön. Allting finns där. Det fungerar. Vad gör de i Sverige? De hittar på något helt nytt här. Tillväxtverket, de har inte ens med den här skiten att göra överhuvudtaget. Vet du vad de gjorde med? Och det gäller ju bara aktiebolag. Så har du alla de här enskilda bolagen. Mm. De har visat till Boverket. Ja, visst Boverket. Det är så. Boverket? Men vad fan? Mm. Jag har ringt till dem och pratat med dem. Alla de här myndigheterna jag har ringt och pratat med. Och jag kan säga så här att det är sån cirkus på alla de här ställena som man kan inte ana det. Och du vet, om du då till exempel har en skatteskuld, för det är lätt att få nu. Va? Man har inte råd att betala skatten. Man måste ju först betala sina leverantörer och såna här utgifter som man inte åker på rumpan. Och då blir hänvisad till fogden då, via Skatteverket. Då får man inget bidrag, varken på Boverket, Skatteverket då, eller på Konstnärsnämnden eller på Kulturrådet. Ingenstans. Tillväxtverket. Det finns en klausul där att om du ligger på fogden för skatteskulder, då får du inget bidrag någonstans. Och det är precis som att de människorna som har skatteskulder, och de ska alltså inte då leva. Det är lite märkligt. Kul inställning. Ja, men de har ju designat hela det här bidragssystemet för att folk ska gå i konkurs. Det är som att man tror att det är det som är målet med hela grejen egentligen. Mm. Alltså, man kan lätt få för sig det. Man kan lätt känna så, ja. Eller hur? Ja, absolut. Jag tänkte flera gånger. Det är jävligt som har råd att betala sina skatter nu. Nej. Ja, det finns 20 pers har faktiskt fått det mycket bättre i Sverige. Vet du? För att det är rätt kul. Jag känner ingen som har fått lönepåslagen just nu. Det är bara 20. Nej, det är 20 stycken. Det är faktiskt ministrarna. De fick mellan 3 000 till 4 000 mer i månaden nu. Bara för några veckor sedan. Och alla vi som är delägare här på Galikens shop, ingen av oss har tagit lön. Alltså, vi går ju här och jobbar gratis. Vi har ju inte råd att ta någon lön. Kockarna får ju lön, givetvis. Men det är väldigt lite. Ja, det är tur. Det går ju inte. Vi har ju fasta kostnader. Vi måste betala hyra. Vi måste betala gas och el och värme. Vi amorterar ju när vi har köpt det här, så har vi lånat pengar av Carlsberg. Vi ska amortera 80 000 i månaden och betala 15 000 i månaden i räntor. Det här är ju ingenting som man slipper för att det är corona. Det ska betala. Hyran ska in. Och när de då går ut och pekar med rak arm och säger, nu är det slutfestat, går man på restaurang som man dum i huvudet. Och jag ser ju att folk faktiskt i allmänhet tycker det. När folk checkar in här på Galikens shop. Liksom checkar in och visar att det är på krogen. Men det här du ser ju kommentarerna. De har ju gått på ministernas jävla skitsnack om att det sprids corona på restauranger. Så folk bara, men är du dum i huvudet? Vad fan gör du där? Försöker du ha ihjäl folk eller? Ja, så är det. Man har spridit en sån rädsla idag. Så att jag vet folk som till och med är, ska man säga, som normalt sett är lite fundersam över saker, och som idag då vägrar att gå med munskydd. Jag är en av dem, va? Jag vägrar. Jag har läst på så mycket om de här munskydden och hur illa de kan göra det här syretillförseln i kroppen och hur mycket vi behöver just syre och C-vitaminer och D-vitaminer, alla möjliga vitaminer. Va?
Och när de går ute alltså, och jag också då, så kan man alltså känna det här hatet ibland hos en del som ser ut som rånare och banditer hela högen. Och när man pratar offentligt då, eller officiellt, och säger att jag tror inte på det här med munskyddet, då kan man verkligen få någon som säger att vill du att folk ska dö? Ja, och jag menar, jag har ett kompisar som, alltså, goda vänner till mig som har sagt upp bekantskapen med andra goda vänner till mig för att de har gått på min restaurang. Ja, men så är det. Så är det här också. De tycker att de är mördare. Du går på restaurang, alltså är du mördare. Jag menar, det är ju inte deras fel. Jag menar, de är okunniga. De litar ju på våra ministrar. Liksom. Mm. Det är ju politikernas fel som faktiskt luras och bedrar. Och jag blir så förbannad när de står i tv och säger att de ska ta kostnaderna för småföretagen. När de inte ens kan stå för en jävla spänn. Mm. Ingenting står de för. Och jag menar, nystartade företag som har funnits i mindre än ett år, då har man, alltså första åren, det vet alla, när man startar någonting första åren, då är det jävligt tufft. Det är skittufft, för du har massa amorteringar, du har massa leasingar, du har ju mycket högre kostnader i början, du har inte fått i ordning, du har ingen buffert på kontot, du har inte fått in, du vet, man måste ju tweaka och grejer innan man börjar plussa i en sån här verksamhet, måste du hålla på och tweaka, hitta leverantörer som är lite billigare och liksom lära dig ditt företag, så att säga. Mm. För man går inte plus i början. Nej, så är det. Och den första punkten för att kunna söka bidrag överhuvudtaget är att man måste ha funnits i mer än minst 12 månader. Mm. Mm. Alltså, hur fan tänker de då? Ja. Alltså, vad är det för jävla människor vi har som håller på att sätta de här jävla bidragssystemen? Ja. Som alltså, titta på hur andra länder har gjort, fan. Mm. Du har en grej som är jätteintressant också. Jag har ringt till Skatteverket och till alla de här ställena. Och Skatteverket är väldigt roligt, för där har man ju det här omställningsstödet, som det heter. Ja, det måste ha funnits i minst 12 månader. Mm. Och där är en sån här rolig grej som att, jag sa det, man kunde få 50%. Och det är lite olika procenter, ibland är det 70%, ibland är det 30%, men det är aldrig 100%. Och då sa jag så här, att om du har fasta utgifter på ett företag, så har du inga pengar, säger vi. Men du har fasta utgifter på typ 50 000, säger vi. Det är fasta. Mm. Det är sånt som du måste betala. Mm. Och vad händer om du inte betalar 50 000 just, utan du betalar typ 25 000? Då fattas det 25 000. Och då kommer du gå i konkurs i alla fall. Så det är egentligen nästan bättre att spara de pengarna för staten. Betala inte ut pengarna, för han kommer att kursa till slut ändå. Man måste ju betala hela summan så att folk ska kunna gå vidare. Man kan ju inte betala bara hälften. Jag förstår inte hur de... Och det märks ju verkligen att de här killarna som styr oss, de har varit i de här politiska partierna alldeles för mycket och aldrig varit ute i verkligheten riktigt. För att, du vet, jag kommer ihåg när var inte hon den här vänstertanten, Gudrun. Ja, hon skulle Gudrun försöka starta krog i Gamla stan. Just det. Ja, och hon sa det, oj, vad massor med konstiga avgifter och grejer det här. Det hade jag ingen aning om. Och då sitter hon och leder ett helt parti. Jag har ju fått höra på tv att man inte ska behöva betala tillsynsavgifter. Jag fick en faktura i förrgår på 12 000 av alkoholtillståndsenheten i Stockholm. 12 000 spänn. De har ju sagt för fan på tv att de inte ska skicka de fakturorna. Det är bara buffel och båg. När de står på tv och säger att vi ska rädda företagen. Det är buffel och båg. Inte en krona har vi fått än så länge. Vi har öppet varje dag, 7 dagar i veckan, jobbar gratis. Inte en krona vi fått. Nej, det är, alltså, det är så skandal. Så att, och frågan är, vilken är det kanske någon som kommer där? Vad är det? Du får ringa och intervjua någon annan. Jag måste springa ut nu och jobba i restaurangen. Ja, det är bra. Ta hand om det och tack som fan för att du var med. Du får kolla på restaurangen.se där. Här ligger en livesändning just nu, så att hoppa in och kolla det sen. Tusen tack för det. Tack så bra. Hej på dig. Hej då. Jag vet inte riktigt om... Nu har jag ju mer. Jag ska ju ringa till två till. Det mesta blir ju egentligen sagt här, tror jag. Men jag ska i alla fall ringa två till. För det är viktigt att fler får lite luft här, kan man säga. Det är så fruktansvärt spejsat. Jag vet mängder av ställen som... De säger att de ska betala, men de har inte fått några pengar än. Och det har ju gått liksom typ ett år. Snart har det gått ett år. Och hur, alltså, jag ser ju de här Löfven och hela högerna, de här, det är, han sa ju det att de kanske är onda och så här. Jag vet inte, man vill ju inte gärna tro att folk är onda, va? Det vill man ju inte tro.
Men jag kan göra en sak som jag säger, de är okunniga. Och så är de korkade. Så två grejer, två av tre i alla fall. Sen om de är onda då, ja. Dumhet och naivitet kan ibland skapa ondska. Utan att man ens har funderat på det. Så att det blir ont. Det de gör nu, det är ont. Sorgligt som fan faktiskt. Och de enda som jag känner som har fått lönehöjning, det är just ministrarna. De fick mellan 3 och 4 tusen spänn mer i månaden bara för någon vecka sedan. Och då ringde jag till de här som gör det här, den lilla nämnden som heter någonting kul, som jag glömt nu för att ha ett skitkonstigt namn. Det består av 3 stycken pensionärer. Och det är inget fel på att vara pensionär, eller är det? Jag är ju själv pensionär, jag är ju massa år kan man säga gammal. Men 3 pensionärer sitter där och bestämmer både uppåt och neråt med löner. Så jag ringde till dem och frågade dem, vad är det som gör att ni ska liksom ge dem mer lön nu av alla tider som finns? Men det räcker inte att det finns filmer ut som heter När kriget kommer. De filmerna kom precis efter att den här broschyren som heter Om kriget kommer. Så det kommer snart en ny broschyr där det står nu är kriget här, jag vet inte. Men ovanpå allt det här, ovanpå den här skrämseln som man lägger på samhället, ovanpå det, ja, så höjer man sina löner. Och för mig spelar det inte så stor roll egentligen, för att det är ingen större skillnad för oss andra. Det kanske ger, alla betalar 1 öre mer kanske om året. Det är den höjningen, det blir väl nog inte mycket mer per gubbe. Men det är själva signalen man skickar ut. Och då känner jag så här att om man skickar ut den signalen, då har man ingen koll. Och har man ingen koll, då borde man inte vara minister, va? Alltså för mig är det bara 1 + 1 = 2 och 2 + 2 = 4 liksom. Men i det här läget så blir 2 + 2 = 38,7. Det är ju det som är så dumt, va? Ja, ja. Nu ska vi ringa vidare och kolla hur nästa ställe har det. Jag ska ringa till Harrys i Jönköping. Till någon som heter Jon Espeset. Eller Espeset. Eller SP-sätt. Jag vet inte vad han heter faktiskt. SP-sätt, jag kan tänka mig det. Jon SP-sätt. Och han är norman. Norman här i Stockholm. Fel. I Jönköping. Det är åldern. Tänk på det. Alla felsägningar gör det i åldern. Ingenting annat. Så nu ska vi ringa till honom och se hur han har det. Om han kan beskriva sin tillvaro på något skönt sätt. Så att vi kan förstå lite grann hur jävligt de har allihopa. Alltså fatta det och jobba ett helt år gratis. Jag vet inte. Det är det här som är lite synd också med Sverige, va? Det känns lite grann som att många som får sina, vad ska man säga, de blir permitterade och de får några bidrag och de kanske inte har så mycket utgifter och kan stanna hemma ändå. De har gott ställt på något sätt. De bryr sig inte alltid om de som har det skitsvårt. För att egentligen borde ju alla gå hus, vad heter det, hus, ur huset heter det, just det, heter det, gå hus. Ur hem och hus, ja. Oavsett vad det heter så borde man allihopa borde ställa upp för alla faktiskt. Det är inte schysst. Om man säger att vi är solidariska i Sverige, om vi har ett land som är solidariskt, då borde ju alla ställa upp för varandra liksom. Eller hur? Restaurangerna har ett helvete idag. Resebolagen har ett helvete idag. Jag vet inte hur man ska ställa upp för dem riktigt, för man får inte åka. Så att det är svårt att ställa upp för dem. Jag vet inte hur man ska göra riktigt. Putsa planen. Jag vet inte vad man ska göra. Jag kanske skulle göra en sändning till dem också och fråga vad de tycker de ska göra. Men vi borde i alla fall ställa upp för kultur och restauranger. Det är 2 livsviktiga saker. Jag kan säga så här, utan kulturen, vad ska ni göra då? Ja, jobba, sova, supa. Det är inte så mycket annat att göra. För det mesta man gör, alltså, det ingår i kulturen. Om man går på Gröna Lund så är det kultur. Om man läser en bok så är det kultur. Om man lyssnar på musik så är det kultur. Kulturen är stor alltså. Kolla på en tavla så är det kultur. Alltså kulturen är stor. Det är liksom det enda man egentligen kan göra i livet. Samlar du frimärken är det också en kulturell grej egentligen. Alltså det mesta som man håller på med är kultur. Och sen behöver vi mat, va? Och ska vi då stänga ner alla restauranger? Vad blir det av det? Alltså grejen är att vi styrs av sådana mentala patienter kan man säga. Och vi måste förstå det. Vi måste förstå. Jag tror inte som sagt att de är kanske elaka. Jag vet att det finns en del som tror att de är det. Och det kan de mycket väl vara. De ser inte så jävla glada ut en del av dem.
Men jag tror mest att det är dumhet. Dumhet och rädsla. De är rädda för att säga något eget. Att det här, så här ska vi göra. Och det har ingen annan gjort. Nu gör vi så. Och sen kanske några blir sjuka. För det, menar, hej, det är virus. Jag menar, man blir ju sjuk av sånt här. Det blir ju varje gång. Ja, och då får man ju det här. Liksom, nu har du mördat dem. Det är du som har mördat dem. Det är ingen som berättar att han kanske räddade hela branschen. Nu ska vi ringa till Jon här. Ska vi se här. Snacka går ju. Ska vi se här. Då ringer vi Jon. Ja, det är Jon här. Tjenare Jon. Det här är Uffe Bejerstrand här. Hej på dig. Hej på dig då. Hör du, det här låter som du pratar ett utrikiskt språk. Ja, jag är invandrare. Jag flyttade hit till Sverige för 27 år sedan eller väl. Ja. Sitter du hemma många år? Sitter du hemma och ångrar nu då eller vad då? Om jag sitter hemma. Ångrar dig? Nej, det gör jag inte. Det är ett fint land Sverige. Jag har haft fantastiska fina år här i detta land. Det. Så, ja. Jag tycker också Sverige. Och så är det fördelen när Norge tappar i hockey så kan jag heja på Sverige istället. Vet du. Ja, du menar så ja. Ja. Ja, ja. Nej, men jag tycker egentligen att man skulle slå ihop de här två länderna, men nu verkar det som, jag vet inte vad det är. Ska vi håller på att stänga gränsen till Norge nu också, hör jag. Har det blivit så? Ja. Och spränga gränsen. Är någon som sa att Sverige skulle stänga gränsen till Norge helt plötsligt? Ja, det är stängt, men jag tror Norge stängde först, tror jag. Ja, det var det jävligaste. Ja, ja, ja. Ja, där ser man. Hör du, heter det? Jag snackade alldeles nyss med bröderna Olsson, Garlic and Shots heter det, och, som ligger i Stockholm på Folkungagatan här. Och han kan ju säga, han var inte allt för glad. Han var ju extremt ledsen och påläst. Mm. Och visste vad det handlade om och sådär. Och frågan är, om jag börjar fråga så här. Du kom alltså från Norge och kom hit och... bakgrunden är alltså, du kom från Norge och kom hit och blev krögare, kan man säga. Ja, det är så kan man säga det. Ja. Vi drev krog i Oslo innan och så bestämde oss att resa till Sverige och köpte ett hotell och så blev det lite restauranger och nattklubbar på vägen. Och då på nästan 20 år va, om jag läser rätt här. Jag. 27 år är det. 27 år. Så det närmar sig 30. Mm. Vad dålig är på matte. Det står 94 här. Ja, det är ju faktiskt 27 år. Jag tänkte, så sämst man är. Ja. Jag är trött i huvudet. Hör du, vad heter det? Så här, om man tänker så här. Du driver ju nu Harris va, i Jönköping, är det inte så? Harris, Sliver och Red. Stor verksamhet. 1600 personer tar vi in. 1600. Två stycken, eller ja, 70-80% av lokalen är ju två nattklubbar och där har vi fått näringsförbud och har inte fått lov att ha uppe dem sedan mars i fjol. Men du, det här, när jag gjorde en sån här förgrej med dig idag, så här, då sa du någonting om att ni får inte ens ha en trubadur där. Ni får inte ens ha fyra pers och en trubadur. Ni är helt musikstängda också, är det så? Verkligen? Ja, det går ju väldigt mycket sanningar och utsanningar. Och det ska både skrivas på sociala medier och vad som gör och inte gör. Men här i Jönköping i alla fall så är det så att vi har pratat senast med miljö, hälsa och tillstånd i förrgår. Om vi får låta köra igång quizen igen med en trubadur. Och då sa de, nej det vet du ju om. Det får du inte lov till. Du får inte lov till att ha något som lockar folk till att dricka med alkohol. Och det anser de här i Jönköping att man gör när man har musik. Men så är det i hela Sverige, tror jag. Men det är klart det tolkas ju på olika sätt i olika kommuner. Då. Men nu berättar han Thomas för mig, han Emblad där. Han berättade att det här gäller bara de som har sprittillstånd. För han sa att krogarna bredvid honom som inte har alkoholtillstånd, de får öppet hur länge som helst och de har inga restriktioner eller någonting. För det är bara de som har sprittillstånd som de här restriktionerna gäller. Visste du det? Nej, det visste jag inte och det tror jag inte på. De restriktionerna här, det gäller ju för musiker generellt. Och jag pratar med massvis av musiker. De stackars, de har ju inget jobb nu. Mm. Jag känner ingen i min omkrets så det finns ingen här i hvert fall i Jönköping som har artister eller musik på sina krogar. Alltså men han menar inte artister utan han menar det att om man inte har sprittillstånd, alltså om man inte serverar sprit, då får man ha helt andra öppettider och det finns inga restriktioner utan det är spritlagen som man har kommit åt allt det här via. Öppettiden stämmer, ja. Men det har ingenting med musik. Nej, du vet jag. Utan det är just ja, men det är vi klara över. Vi har en krog i stan här som tog väck alkohol
alkoholen sin och sökte om det och körde utan alkohol, men det fungerade inte så bra. Då gick ju alla till konkurrenten istället då. Så de har tagit tillbaka alkoholen, så det funkar inte det att ta bort alkoholen, och det fungerar inte för vi som har alkohol med de öppettiderna vi har idag då. Så Men hur många får du ta? Hur många får du vara på din restaurang? Jag menar 1600 pers, det är rätt mycket folk va. Hur många får du vara? Jo, men då ser du på nattklubbsbiten, men då har vi ju Harry's uppe då, så jag har väl normalt 180 sittplatser inne på restaurangen. Så jag kan väl ha en 90 stycken kanske, om jag har bra placering med bra avstånd. Det ska vara en meter mellan varje bord och max 4 på varje bord då, så det begränsar sig hur mycket man kan ta in, men öppnar jag upp nattklubben och sätter ut massa stolar och bord, så kan jag ha säkert 400 personer, men vem det är ju ingen som går på en nattklubb och käkar mat. Så liksom. Vad har ni för ålder på de som brukar vara hos dig då, ungefär? Så, olika grupper, sliver så ligger det väl 18-25, nere på Red, den andra nattklubben så har vi ja, 25-30, och Harris har väl en snittålder på över 40 år. Ja. Och du vet, jag berättade ju för honom Thomas, men han var ju påläst, han visste ju om det här i och för sig, men det är ju så att om 10 000 människor har dött i det här, så är det bara 1500 som har dött av corona, så man faktiskt kan säga att det här är corona-casar, och 10% av dem, 1500, är under 70 år. Det betyder 150 pers va, och majoriteten av de 150 perserna är mellan 50 och 70 år, det är majoriteten. Så om era gäster är under 50 bast, så är det alltså gigantiskt mycket större. Alltså det dör om dagen lika många människor i cancer som har dött totalt av corona som är under 50 bast. Om dagen så dör 60 personer i cancer. Så att jag är så förvånad över hur man kan gå igång så hårt och stänga ner ett helt land, stänga ner en hel värld för någonting som faktiskt inte är digröden eller spanska sjukan, när vi har ett problem som heter cancer. Det är det stora problemet som vi brottas med idag. Även om det här är jävligt, så är det ju inte så jävligt om man säger så faktiskt. Ja. Så är det. Men akkurat det du pratar om nu, jag har ingen kunskap om dessa siffror och sånt. Det som jag retar mig på, det är ju regeringen som inte talar sanning. Och i bästa sändetid på TV så säger de att de hjälper alla företag i Sverige. Men det är ju inte sant. Har ni fått någon hjälp? Det är ju ingen som har fått någon hjälp sedan sommaren. Och förra året då. Och du vet, när man säger något sånt folk i TV, så blir det ju sanning. Och det är det som är så, jag blir så jävla ledsen för, att folk, vanlig svennebanan, om man får säga det, de tror ju det att företagen får hjälp. Alla de jag pratar med säger, ja men ni får hjälp, de säger ju det i TV, de säger ju det i tidningen och sånt, men det är ju inte sanning. Nej, men så är det med ta till exempel kulturbranschen som jag är med i, om man säger så, med näbbar och klor. Där är det så att om man tittar på listorna på alla som har fått hjälp. Jag är en av dem som har fått hjälp. Det är kanske därför jag har råd att sitta här och sända hela dagarna. För det är det jag gör. Då ser man ju att det är väldigt mycket folk. Men när jag frågar mina musikvänner hur många som har fått bidrag, då känner inte jag kanske mer än, ja, känner jag 10 stycken av flera hundra, så är det max alltså som jag känner som har fått bidrag. Så det är som du säger va. Man säger att man hjälper jättemycket. Och jag pratade också med han Thomas då alldeles nyss. Och det intressanta är också när man pratar med Skatteverket och de säger att vi ska sponsra med 30%, 50% eller 70%. Va? Har du fasta utgifter, vi säger på 50 000 eller 100 000 i månaden, det är hyror och det är leasingar och det är skit och elände. Då räcker det inte om man får hälften. Det finns ju ytterligare. Har du någon gång suttit ner och granska en krog med alla kostnader och vad man får hjälp till och vad man inte får hjälp till? Nej, jag har inte sett exakt hur det är. Du vet, Sverige har ett av världens största skattetryck, och de borde kunna prestera bättre än det de gör idag. Alltså. Vi hade ett exempel där med hjälp med fasta kostnader. Först vi fick ju hjälp nu i mars-april. De pengarna kom ju väldigt, väldigt snabbt. Men kontentarna i det här, det var det att vi blev ju supergranska efteråt. Vi tog hjälp av jurister och advokater och våra revisor, och det kostade oss väldigt, väldigt mycket pengar. Och bara ett litet exempel, som fasta kostnader som skattemyndigheten inte godkänner.
Vårat kök på Harris, det är ju gasolbaserat. Ja, ja. Man får ju hjälp med elen, får man hjälp med, för det är ju fasta kostnader. Men de tyckte inte att gas var fasta kostnader. Men hur i helvete, eller ursäkta, jag svär, ja, men hur ska vi kunna ha vår krok uppe då om vi ska stänga av gasen? För det får man inte hjälp till. Ja. Men då är ju frågan här, Thomas, han kände att de här som styr oss i Sverige, att de är onda. Jag har fått en känsla av att jag ringer väldigt mycket till myndigheter. Och jag brukar säga att ondskan, ja, det kan man säga att de är onda på ett sätt, för att de skapar grejer via okunnighet och via ren jävla dumhet. Så skapar de situationer som blir onda. Så det blir ondska, även om de kanske inte från början... Jag tror det är ren skär okunskap. Ja, okunskap, ja. Okunskap, och när det gäller skattemyndigheterna, det är greit att du får ett svar, man överklagar och svarar, så kanske du får hålla rätt, men det går ju inte att överklaga ytterligare. Du kan inte vinna mot skattemyndigheterna, det går inte. Men det är samma sak med det är alla. Helt omöjligt. Men det är samma sak med alla de här bidragen, kulturrådet och allt det här. Om du har fyllt i fel, om du har gjort något fel någonstans, så får du avslag. Du kan inte överklaga och säga att nej, men det här vill jag inte, det här funkar inte liksom. Så att det gäller att man fyller i allting rätt. Och det sjukaste är, jag har själv fyllt i de här och gör det fortfarande och ska fylla i nästa också. Det är det att det står ju där längst ner att kan du garantera nu, du lovar på heder och samvete att allt är, stämmer. Men det sjuka är att det är 19 sidor av frågor som man inte förstår. Vem är det som har satt ihop det här? För de är så dumma och korkade så man fattar inte riktigt frågan. Men sen ska man ändå fylla i på heder och samvete att det stämmer allting. För det vet man ju inte riktigt om det gör allting. Det är ju svårt när man inte kan frågorna liksom. Så, 19 sidor var det. Men jag tror inte det att man, det hjälper att kalla folk dumme. Det är kanske bättre att säga att det är okunskap. Ja, ja, det kanske är, man ska aldrig reta upp tjänstemän. Du menar så alltså? Ja. Ja, men jag brukar ringa till myndigheter. Jag ringer faktiskt en gång om dagen minst till myndigheterna, ja. Till regeringen och alla de här myndigheterna som finns. Och jag känner ju det så här, nästan alla är otroligt trevliga. Alltså det måste jag säga. Jag får aldrig prata med själva ministrarna, för de är alltså jätteupptagna. Men jag pratar med de politiskt sakkunniga och ringer till alla myndigheter och snackar med de som är chefer där och sådär va. Och jag känner att de är otroligt snälla och trevliga och hjälpsamma och så. Men de har ingen koll på riktigt vad deras beslut eller deras tankar leder till. Utan man gör en grej och sen går man hem och käkar soppa och så är alla nöjda. De är människor som dig och mig. De utför ett jobb som de är satt till. Och... Men det är regeringen som är skandalen i det hela. Så det har ingenting med de människor som sitter och jobbar med det. Ja, jag känner att... du skulle se mina, de här sändningarna jag gör. Alltså, det, ibland funderar jag på att sluta. För man blir nästan deprimerad när man snackar med myndigheterna. Och förstår att... Alltså det här är, vad ska man säga, jag pratade ju med de som satte nya lönerna här för ministrarna va. Det är någonting som heter någon lönenämnd där inne på. Det består av 3 stycken pensionärer, de är pensionärer och det var väldigt viktigt att de skulle vara pensionärer också. Det sa så, för det var viktigt att man inte var med i själva som man säger, samhället på samma sätt där. Och de sitter där, 3 man, och sätter löner och sådär. Då frågar de, vad är det för timing att höja lönen för alla ministrar nu med 3 000-4 000 i månaden när folk går på knäna liksom. Och det som skrämmer mig där, det är ju det att om de inte ser hur otajmat det är, om de inte har den feelingen för feeling som det heter, hur fan ska de kunna ha feeling för en hel bransch? Och det är inte bara en bransch, det är alla branscher. Det är ju liksom allt från rörmokare till kaffekokare liksom. Jag vet inte riktigt hur det här kommer gå. Hör du, vad heter det? Hur tycker du vi säger att det skulle... Har du någon tanke på hur du skulle vilja ha ett drömscenario i Sverige? Scenario heter det va? Det kommer an på vad du pratar om. Du pratar om personal eller företag. Eller... Nej, hur regeringen skulle... Men det som berör väldigt mycket, det är ju det att jag har ju lite kunskap om vad som händer i Norge. Mm-hmm. Och Norge skyddar ju sina anställda genom att staten tar över hela löneansvaret. Okej. Okay. Och när man gör det så tryggar man de anställdas jobb. Och de har nog att komma tillbaka till när detta här är över. Och tänk dig den tryggheten för företaget då, som får behålla sin personal
Och de behåller ju all kompetens, speciellt då inom våran bransch med kockar, servitörer, bartender. Vi hade 129 stycken på lönelistan och vi har 8 stycken kvar. De 100 personerna, de är ju ute i samhället på andra jobb eller de gör annat eller går på A-kassa eller vad de gör. De är ju borta från vår bransch när vi ska köra igång igen, kanske något till hösten. Mm. Och det är ju ett jätteansvar som staten har gått in och tagit när det gäller Norges bit. Och Sverige är ju tvärtom. Ja, jag tror att som sagt då det... Jag tror att det är rädsla hos många regeringar i många länder, va? Att inte våga göra, att våga göra någonting annorlunda. Och vi gjorde ju lite annorlunda, för vi stängde ju inte ner direkt och så. Och man har ju sett det nu på resultaten. Jag är duktig på de här siffrorna som är. Och man har sett på de resultaten som är från de olika länderna att nedstängningar har inte riktigt alltid funkat. Va? För att när de släpper ut dem igen sen, ja, då kommer en annan, något annat att hända. Och det har inte varit så lyckat som de har tänkt. Och det är samma sak med munskydd och allting. Det har inte varit så lyckat som man eventuellt tror att det ska vara. Så att det här är, man famlar ju i blindo, va? Men som jag ser det, det är så här. Att om man famlar i blindo, det kan man göra. Man kan ju inte anklaga Löfven eller någon för att inte kunna allt om virus och sånt där. Va? Men det viktigaste vi har i samhället, det är ju samhället. För har vi samhället fungerande, ja, då har vi resurser att hjälpa dem som blir sjuka. Men krossar vi hela samhället mer eller mindre, det kan ju sluta med en sån tragedi så att man vet ju inte hur det här kommer sluta riktigt, va? Då måste ju någonstans faktiskt öppna upp helt enkelt. Och nu hörde jag förresten, jag vet inte om du har hört det, Italien har visst öppnat upp 50 000 krogägare, va? Har väl öppnat nu förra veckan, tror jag det var. De bara öppnade, och i London så ska de öppna imorgon, har jag hört. Ja. De öppnar utan att de har fått något beslut ifrån regeringen. Och frågan är, hur länge funkar det i Sverige att stänga ner restauranger utan hjälp? Och det smittar ju inte folk mer på restauranger än någon annanstans, snarare tvärtom. Nej, det visste ju Tegnell i sitt tv-intervju häromdagen, så jag tycker det var så. Vad sa han där? Har du sett den? Nej, jag tror jag missade den. Han kan inte citera helt korrekt, men han sa i hvert fall det att restaurangerna smittar inte i den grad som de har gått ut med tidigare. Och det är alltså, när sa han det? Den fick jag på länk i går, gjorde jag. Jag kan sända den på sms där, så du får höra och se. Ja, det finns undersökningar på att restauranger är oerhört lite smitta på. Alltså väldigt få smitter har skett just på restauranger. Men ändå så anfaller man restauranger. Alltså ja, det här är så ologiskt, så jag vet inte var man ska börja någonstans riktigt. Men... Okej, men vad tycker du att regeringen ska göra nu för att rädda restaurangerna i Sverige? Vad har du något konkret en tanke där? Har du funderat på det där? Jag har gjort det, men har du det? Ja, sluta fumla, bestämma sig för vad man vill. Enten så stänger man ner hela branschen eller så öppnar man upp. Mm. Det är ungefär vad jag kommer fram till. Det är väldigt jobbigt med det mellanläge vi har hela tiden, att vi stänger ner och öppnar upp och förhåller oss till nya öppettider. Mm. Jag brukar ta en sammanligning som när jag pratar själv med folk, det är att om du tar en frisör och tar ifrån frisören saxa och säger till den att du får inte stänga ner, men du får hålla halvvägs uppe. Men då har du tagit väck frisörens verktyg. Och det är ju samma sak när de har gjort med oss krögare, och speciellt vi som driver stora nattklubbar. Vi först var det att stänga från 2 till klockan 10 och så nåt till klockan 8. Det är ju samma sak som att ge oss näringsförbud. Ja, det är ju så. Så det, och samtidigt inte hjälpa till på något sätt. Och sedan tog de igår i bruk ordningslagen istället för smittskyddslagen. Alltså. Mm. Ja, de måste ju antingen öppna upp eller ställa upp och hjälpa hela vägen ut. Alltså se till så att det finns pengar att betala räkningarna för. Ja. Det finns ingenting däremellan som jag ser. Nej. För när de hjälper till halvvägs. Och hade de gjort det som flera andra länder gör, och det är skydda de anställda. Mm-hmm. Och ta på sig det ansvaret. Och
och stå hela vägen ut. Så vi hade kunnat behålla kompetensen i vår bransch då. Men så är det inte tillfället då. Ja, så är det verkligen. Det skulle man gjort. Hörru, vad tror du om framtiden då? Tror du att det här kommer lösa sig? Tror du att vi kommer få tillbaks ett schysst läge här i Sverige för restauranger och kultur och resebranschen och allt sånt där och alla andra som har blivit drabbade? Ja, det tror jag. Jag tror vi är tillbaka till hösten igen, tror jag. Det sista man öppnar upp i samhället, det kommer att vara nöjesbiten, konserter och nattklubbar. Mm. Tror jag ganska säkert. Vi är väl den sista på kalendern här. Men vi förbereder i hvert fall här till hösten i september. Så kommer vi, nu ligger vi och planlägger för alla krogshower och konserter och alla nöjesverksamheter vi håller på med i vårat företag då. Och så får vi se och vi får hoppas. Det är ingen som har svar på det, men jag tror inte de är klara med vaccinationen i Sverige för långt in i sommaren. Mm. Och restriktionerna kommer säkert att hålla på till sensommar och hösten. Mm. Det sjuka är ju mycket också den här informationen folk får. Jag vet inte om du har fått den här senaste informationen angående vaccinationerna. Det är ju det att om man vaccinerar sig så kan man alltså eventuellt, det finns en procent chans, eller 20 eller 30, jag kommer inte ihåg hur många procent det var, att man då blir, ja, att man inte, vad ska man säga, att man känner inte symptomen. Det är så det är. Man känner inte av, man får ju smittan men man känner inte av den, va? Men man smittar fortfarande. Och den sjuka med den då, det här är ju bara en bigrej till det vi pratar om, men det hör ihop, va? Det gör ju det att om du är sjuk som fan egentligen, men du känner inte det. Och då sen går du ut till Harris och så käkar du hamburgare och sitter där och nyser och hostar och kul. Nej, det gör du inte i och för sig, men du smittar. Det är ju jättefarligt om man ser till så att de som är smittade inte känner att de är smittade alls. Och då går de ju ut och då kanske eventuellt smittar. Så ja, att det här är en slags, jag vet inte vad det är, det känns som Gröna Lund live hela tiden någonstans. Det är bara lustiga huset på G. Mm. Men det har ju varken du eller jag har kompetens om det här, är det ingen som vet vad som händer till hösten. Ingen vet. Men det är klart att det blir en gissning och det får ju framtiden visa vad som händer. Men det viruset här, det är väl som influensa, det kommer vi alltid att leva med. Ja, ja, alltså grejen är så här, utan virus i kroppen så dör vi. Alltså virus är en normal grej i våra kroppar. Så att det, men jag läser liksom både ena sidan och andra sidan och har läst oerhört mycket, ska du veta. Normalt sett är jag artistförmedlare, så jag brukar ringa till sådana som dig och sälja på ett medlemskap. Men det gör man ju inte nu precis, nu ringer man och snackar annat. Och det är märkligt som fan. Men som sagt, man blir ganska duktig på det här. Och som jag känner då när jag pratar med många av de här experterna som jag snackar med, oavsett vad det än är, det kan vara ekonomin eller det kan vara bidragen eller vad så här, som helst, så är det många som är jätteexperter på just det de gör, va? Och då får man ett slags tunnelseende och då känner jag mig lite grann som, vad heter det, spindeln i nätet. Och man sitter i mitten och lyssnar på allihopa vad de säger och så jämför man det med de andra och så har man bra logiksinne. Då får man en grej som jag tror blir lite närmare sanningen än om man faktiskt är expert bara. Mm, men är det inte alla experter på ett eller annat sätt? Det har aldrig varit så mycket splittelse i samhället som det är nu. Att folk som är enten ja eller nej, för eller emot. Absolut. Och hat och älske och det här med avundsjukan och jantelagen, och jag har aldrig sett den så tydlig som den är i vissa dagar alltså. Och det är som står du på din sida, så det är ganska hårda ord ute i sociala medier. Ja, det är det. Thomas sa ju det, som har Bröderna Olssons då, som jag pratade med innan dig då. Han sa att han har ju vänner och bekanta som har sagt upp bekantskapen med honom, eller bara för att han har öppet krogen just nu. Han har öppet 7 dagar i veckan. Ja, folk är arga på oss alltså. Ja, och då har de sagt upp bekantskapen med honom, alltså vänner. Och jag har också det. Jag har vänner som har sagt upp bekantskapen med mig för att jag tycker vissa saker. Det räckte att jag sa häromdagen att jag tycker att munskydden, för mig gäller inte det. För mig gäller det att hålla avstånd till folk bara. Som man alltid gör när någon är snuvig och hostar. Så här, då går man några meter ifrån dem. Det har man alltid gjort, va? Och det var jag tror på. Men då kan man alltså förlora vänner på det, för att de säger nej, men jag tror på den här experten. Ja, men jag tror på den andra experten, säger jag då. Han som säger att det är farligt. Sånt köper inte folk. Nej, det är samma sak som när jag är ute och kör mat nå till äldre människor, och nästan aldrig jag kör ut mat till. Vi har skapat något som heter Safebox, en 5-rätters kall mat som vi
levere på døra til eldre mennesker, og da har jeg alltid med meg munnskydd når jeg kommer til hjem til folk og levere maten, og det er de veldig takksomme for. Ja. Det er jo 70, 80, 90-åringer. Ja, det er de som kan få det her og dør. Ja. Och så ja, det är mycket nu. Okej, vad heter det? Ja, vad ska man säga då? Du tror ju på framtiden. Det var egentligen sista frågan där. Men det är ju positivt bara det då. Vi kommer aldrig att ge upp. Vi kommer komma ännu starkare tillbaka. Ja. Och det hoppas jag andra krögare i Sverige inom branschen måste tro på det här. Och man kan inte lägga sig ner och dö. Det går bara inte. Men jag brukar säga så här. Jag tror också att vi kommer komma tillbaka. Men det är någonting som har hänt i Sverige nu och hela världen tror jag. Men speciellt, ja, jag tror inte att det är speciellt i Sverige. Men i Sverige har det hänt en grej som jag vet om i alla fall. Det är att jag känner väldigt, väldigt många som har tappat all tro på det systemet vi har idag. Med det sättet vi tar fram våra politiker och de som blir politiker. Är det verkligen de bästa vi får? Vi har ju dem med partibok, bara vi har inga med CV. CV skulle vara nummer ett före partibok, att de vet vad de håller på med liksom. Ja. Okej, jag ska släppa det nu så du får göra något annat också. Jobbar du nu eller? Ja, jag är på jobb. Du på jobbet? Har du några kunder då? Har du några folk som mäter nu då? Vi har faktiskt lite kunder, tittar på lite sport här. Så ska ju HV spela en match ikväll som vi får hoppas på 3 poäng. Så Jönköping får behålla sitt lag i toppserien. Så vi kan vinna med det SM-guld. Är det fotboll du pratar om eller? Nej, det är ishockey. Ishockey. Ja. Alltså, jag har ju tipset va, både för fotboll och hockey va. Nummer ett, ta bort målvakten. Och så har alla varsin puck och varsin fotboll va. Ja. Och så kan det bli mycket roligare för det är kul att göra mål, eller hur? Ja. Ja, det blir skitbra. Inga blodvänner. Det blir jättebra. Ja. Ja. Hör du, vad heter det? Fantastiskt. Jättestort tack till dig i alla fall. Och vi hörs säkert snart igen. För nu ligger det här ute på restaurangen.se och det ligger ute på väldigt många sidor just nu. Så det kommer bli viralt så det bara smäller om det. För det är viktigt att folk får reda på hur kaotiskt och idiotiskt det här är just nu. Ja, det är viktigt att få ut det budskapet. Ja. Hör du, ta hand om det och ta hand om Harrys i Jönköping. Ja, så gör vi. Detsamma. Skitbra. Hej, hej. Hej på dig, hej då. Han ska sälja på ett medlemskap sen. Jag skojar bara. Ja, det är svårt att ta det här på allvar. Fast det är ju helt sjukt. Alltså, jag vet inte, Jag ibland är jag förvånad, varför sitter jag och garvar för? Jag måste vara dum i huvudet, tror jag. Eller någonting. För att jag har så svårt då. Som det han sa då, Thomas Emblad. Att de som inte har sprittillstånd, de som inte serverar sprit alltså, de får öppet. Och de har inte de restriktionerna heller. Det är bara de ställena som säljer sprit som har de restriktionerna. Och sen, ja, jag vet inte var jag ska börja. Jag vet inte var jag ska sluta. Ska man gråta en stund eller? Jag vet inte. Dricka vatten kan man göra. Jag måste säga en gång till. Alltså, vad är det för människor som styr Sverige? Det tror jag kommer bli den stora frågan sen när det här är över. Verkligen. Jag skulle inte vilja vara i en tv-debatt. Och heta Hallengren sen eller... Alltså det är Danberg va? Och Stefan Löfven ska vi inte ens prata om. Jag tycker att jag ska låta honom vara något annat, göra något annat sen efteråt direkt bara. Han behöver inte ens vara med och debattera för det blir bara fel. Det blir bara käbbel helt enkelt. Det är så galet det vi är inne i nu. Jag tror inte de satt och garva så här mycket på världskrig nummer 2 då. Och inte ettan heller. Utan då tror jag man, det gjorde ont va. Men det här är som världskrig 3 liksom. Det är många grejer som händer samtidigt nämligen. Jag tror inte alla är insatta det riktigt. Men det är väldigt mycket saker som händer samtidigt. Som corona. Och det här är inga konspirationer. Utan, ja det kanske det är, vem vet. Det är säkert från början. Det är ju helt öppet, det ligger på nätet. Det är massor med saker som händer samtidigt nu som inte skulle ha hänt, som inte skulle ha gått igenom så bra och så lätt. Det skulle inte kunna ske om man säger så. Om det inte hade varit för att vi skrämmer skit nu alla så att alla har bara en grej att vara rädd för egentligen. På med munskydden och ut och skaka på gatorna. Så är det. Ja, nej, men då får vi ta och ringa vidare då. Sista samtalet idag, om det inte är så att det ringer in någon. Det ligger 5 skivor i potten. Det är så galet. Jag vet inte om man ska skratta eller gråta. Jo, det vet jag. Man ska inte gråta. Man ska skratta. Man ska skratta och vara glad.
Det är det man ska göra. Man ska skratta och vara glad. Det blir så mycket bättre då alltså. Så är det. Det är samma sak när man ser Löfven på TV när han säger det är käbbel, det är käbbel, det är käbbel. Två saker bara. Det är käbbel. Och sådär. Det är liksom, ta det som humor. Lite roligt är det. Tragikomiskt kan man säga. Jag säger det återigen. Det är som att man är med i en filminspelning med Monty Python. Jag säger det igen för jag tycker det är så bra. Och du är statist. Så är det bara. Statisterna kan man offra och de får inte alltid betalt heller. De är bara glada att få synas i rutan liksom. Sen har du huvudrollsinnehavarna. De fick ju lite lönepåslag. De här 20 ministrarna fick ju lite bättre. Det är huvudrollerna. Sen finns det ju en regissör också oftast. Och den vet vi inte riktigt vem det är, va? Är inte det som är det jobbiga? Vi vet inte vem som regisserar det här skådespelet. Eller vilka. Fast det kan man googla fram på nätet det också i och för sig. Det är inga hemligheter. Det är det som är så sjukt. Det är inga hemligheter. Det är ingen som kryper under stolen med vad det handlar om. Men. Nu ska vi ta och gå vidare på restauranger och se hur jävligt de har det. Jag har varit artistbokare på Ängeln i 50 år. Sa det? Sa 50 år? Ja, det sa du. Jaha, jag sa det. Ja, det är ju fel. Jag har varit det i 20 år. Sa det? Ja, det sa du. Ja, men det är ju rätt. Vad bra. Så att i 20 år har jag bokat artister på Ängeln. Och jag har spelat där sedan 83, 84, jag kommer inte ihåg. Men det var någonstans där. Så jag har spelat där alltså i, vad blir det, 40 år va? Och det har funnits sedan 1969. Och de har haft musik på tre scener, en till tre scener, inte alltid tre scener, men en till tre scener i alltså 50 år. Och det var 2019. Sen kom 2020 och nu är 2021. Och det är svårt att förstå när siffrorna säger att man inte smittar på krogen. Att inte krögarna får liksom, att man inte ger det ansvaret till krögarna så att de får göra någonting som de tycker känns bra. Så de fortfarande kan få in pengar men känns som att de ställer upp bra. Precis som man har gjort alla andra år. Alla andra influenser som har varit. Det är det som är grejen. Istället så tar man expertutredningar av sådana som inte är experter. Och så hittar man på någonting som inte stämmer med verkligheten. Och så baserar man allting på PCR-tester. Som Mullis som gjorde de här. Han hette det. Han hette Mullis. Det var ett mysigt namn, va? Mullis. Mulliga Mullis. Han fixade de här PCR-testerna. Men han sa att man kan inte säga att någon har en speciell virus. Utan man kan bara säga att det är någonting som händer i kroppen på dig som inte är helt okej. Alltså det, typ man stoppar in en dator i en bil, va? Och ser man att det är liksom en röd lampa. Någonting är fel någonstans. Men ingenting säger att det är corona. Och det är de testerna man baserar hela nedstängningen på. Och det kan man ju inte göra om man är klok, va? Det kan man göra om man inte är så klok. Och det är precis det jag tror är det som gäller i regeringen. De är inte så kloka helt enkelt. Men det skapar ju situationer som blir lömska och elaka för folk. Väldigt elaka och väldigt lömska. Och jag tror att hela den här så kallade pandemin eller vad det är. Det positiva med den, det är väl att vi kanske, om vi är smarta, så skaffar vi ett annat system. Så att de som styr skutan har skepparexamen kan man säga. Då har jag inte sagt för mycket. Då har jag sagt lagom tycker jag personligen. Jättelagom. Nu ska vi se här. Nu ska jag ringa till Ariel på Ängeln. Han har alltså varit restaurangchef där. I många år. Han har jobbat där sen. Ja, det kan han berätta själv sen tror jag. Men nu är det dags för Ängeln att kliva på här tror jag. Och det blir väl sista antagligen intervjun idag vad det gäller det här. Det här är väldigt viktigt. Att restauranger finns, att kultur finns och att restauranger finns. Det är jätteviktigt. Alla andra jobb är också viktiga på sitt sätt. Speciellt för den som gör jobbet och som får lönen därifrån. Men restaurangen är inte bara nyttig och viktig för just han som jobbar där. Utan den är viktig för dig också. Samma sak med kulturen. Det är inte bara han som spelar. Som får en lön om man säger så. Det är du som tittar som får
en känsla och en harmoni i kroppen så att du tycker att det är kul att leva. Det är ju så det funkar, va? Ja, då är det dags för Ariel. Hej, Ariel. Tjena, tjena. Är det Ariel? Ja, men hej, Uffe. Det är bara Uffe här. Ja, känns konstigt här att ligga live så här. Ligga live med dig till en december, det gör vi ju inte. Men vi ligger live på nätet nu med en sju herrans massa folk som kommer att se det här. Och ja, ser trevligt. Det här. Ja, det är bra. Mm, det är bra. Hur du, jag snackade med bröderna Olsson, va? Ja. Våra konkurrenter, vet du. Fast det är de ju inte. De har ju inte så mycket musik än. Men de håller på att bygga ner i källaren någon slags musikgrej. Men jag tycker det är representativt lite grann. För det är frisk fläkt på de grabbarna, va? Okej. Okay. Och sen har jag snackat med Harrys, Jon SBZ heter han, tror jag. SBZ, norrman. Nere i Jönköping. De har ju 1600 platser, va? Men, wow. Stort. Mm. Ja, ett stort ställe, va? Men det är inte, som sagt, då, nu ligger det nästan stilla. Hörru du, sen, yeah. Jag tänkte säga så här, för jag känner ju dig som fasen. Jag känner ju dig nästan mer än vad jag känner din fru, tänkte jag säga. Men det låter konstigt. Men jag känner ju dig jättemycket. jag känner ju dig jättemycket. Berätta. Ja, vi har jobbat längre ihop. Vi har gjort det. Mm. Berätta bakgrunden egentligen. Din story för Änglen är ju fantastisk. När kom du till Änglen till exempel? Jag kom till England för 18 år sedan ungefär. Mm. Det var ju samtidigt som jag kom till Sverige. Ja. England var min allra första arbetsplats. Ja. Och du har jobbat upp, va, eller hur? Diskare och diskblock och sprang med det. Jag jobbade extra lite på England och gjorde massa annat under alla år. Ja. Och i min fantastiska resa till Sverige och min andra hemland nu. Så har man kunnat varit företagare, politiker, men alltid varit på England under alla år. Och det har varit liksom ett extra arbete. Varenda fredag, lördag var det dags för att jobba på England. Det var inte som ett jobb, utan det var lite mer som en kul grej. Du har ju verkligen gått den långa vägen, kan man säga, från diskare till restaurangchef. Liksom. Det är stort. Ja, precis. Så stått i baren och serverat och sen har blivit hovmästare. Efter det så fick jag förtroende av ägaren att driva krogen sen 2017. Ja, just det. Och jag har gjort det sen dess. Ja, ja. Ja, jag har ju varit med där hela resan. Där. Jag kom ju in där. Jag kommer ihåg dig bara när du stod i disken där inne. Jag tror det var så kul, för jag var en jäkla snäll snubbe som stod där inne. Jag morsade allt och tyckte, fan, där är Ariel. Vad kul att du är här. Ja då. Och sen, om man tänker trappsteg då, så... Ja, då var ju du då diskare och jag var artistbokare, va? Och sen bara, boom, så blir du restaurangchef. Då blir du min chef helt plötsligt. Det är rätt kul faktiskt. Annorlunda resa. Ja, hör du, vad heter det? Så här, va? Om man säger så här, hör du. Så här. Ska jag se, jag ska läsa innantill här. Så här står det så här. Punkt nummer 3. Vilket ställe driver du och sen när? Det är ju Änglen, men du driver nog mer sen också. Är det inte så att de har köpt något nytt ställe också eller inte? Jag vet inte. Jo då, det är nämligen så här. I december månad så Björn Johansson som äger Änglen i Gamlestan fick kontakt med Landersgrupp. Mm-hmm. Och vi fick ta reda på att de ville sälja ett vackra värdshus. En väldigt känd kvarterskrog också. Det där är ju fina grejer. Det är en fantastisk byggnad. Va? Den har funnits sedan 1626, tror jag. Okay. Och Christer Lindström var väl den köksmästaren som drev den här restaurangen och fick 2 Michelinstjärnor. Så att, det är ett underbart ställe. Jag har varit där sedan december och just nu håller vi på att renovera och fixa och sådär. De gjorde affär i mitten av december någon gång där. Är det rätt stängt nu, kan man säga? Eller har ni öppet någonting? Ja, det är stängt. Nu gör vi verkligen insatser och bygger om, målar, byter grejer och ser möjligheterna. Va? Mm. Vårt ambition är ju att kunna öppna förmodligen valborgsafton om allt går som det ska. Tror du att de här reglerna och restriktionerna, tror du att de kommer att släppa nu då? Jag tror inte de släpps så fort. Jag tror inte så som vi hade önskat. Jag tror att det kommer att bli gradvis, va? Det kommer kanske, nu vaccineras folk och tyvärr så är det väl förseningar med en del av vacciner också inom EU. Det har man läst om de sista dagarna.
och sen får vi se hur allt det där fungerar. Som jag sa till Jon alldeles nyss, det är skönt namn att heta Jon, va? Det är inte så bra att heta Jon. Ja, eller hur? Eller hur? Men han heter Jon, han var skittrevlig. Men han sa också det här med vacciner och allt det där. Men vad skrämmande det är med, nu ska vi inte snacka vaccin så mycket, men det skrämmande med vaccinet är ju det att, som jag läste, så ska man alltså fortfarande vara smittsam, men man känner inte av biverkningarna av själva viruset. Och det gör men precis. Ja, men, det blir ännu konstigare. Jag tror att många måste förstå att du blir inte botat genom att vaccinera dig. Nej. Du blir inte botat och du blir inte liksom botat corona, utan du får en skydd. Ja, du får ett skydd också för att det sägs så här, du kommer inte må så dåligt av själva viruset. Men precis. Om du inte mår dåligt av det, det sa jag till honom också, så måste jag sätta dig med. Om du inte mår dåligt av det och så du inte ens vet om att du har det, för att du liksom, du känner ju inte det, då är det ju mycket sämre, för om då går du ju ut på ett annat sätt. Och då blir man en asymptomatisk bärare. Ja, det blir ju det. Inte visar symptom. Det är jättedumt. Det är mycket bättre att en snubbe som är sjuk, att han nyser lite grann extra mycket, så vet man det. Den nyskillen där borta, han ska man inte riktigt beställa öl av. Och så. Ja, men förstår jag menar. Det är väldigt... Det är en stor grej. Men hur ser det ut på Änglen nu då? Sådär? Jag har inte varit inne på... Änglen är stängt. Det är helt stängt, är stängt nu alltså. Och det har varit stängt sedan mitten av december. Mm. Först bilade vi här uppe till nyår. Och sen börjar nya året med att ha stängt under januari, februari, det är väldigt lugna månader. Men du vet, det kom det här restriktionen med alkoholstopp från klockan 8. Mm. Och då gick inte för oss. Oavsett hur mycket vi än försöker, liksom, det var verkligen dödsstöten. Då kunde vi inte hantera det mer. Men kände inte du att den här 8-tiden kom, då blev det lite grann som, vad ska man säga... För mig känns det som att många blev extra rädda och tänkte, oj, nu är det 8 istället för 10. Nu måste det vara jättefarligt att gå ut. Och helt plötsligt gick ingen ut. Alltså, från att vara några ut i alla fall när det var till 10. 8, det är ju liksom typ hej då, totalt. Ja. Kom det inga alls till Änglen då? Eller hade vi folk då? Vi eller ni, eller hur man nu säger? Vi. Nej, vi hade ingen folk. Grejen är att vintertiden öppnar vi Änglen så pass sent ändå, va? Vi öppnar inte först klockan 4-5. Det har varit lördagar när vi har haft öppet från 14, för vi hade det här fantastiska bluesjammet varenda lördag. Ja, visst. Så att om vi tänker på fredagar, då kommer inte folk först klockan 6-7 och sen ska vi stänga en timme efter det. Då är det ingen idé. Nej, och lördagar, precis. Lördagar kunde man försöka ha öppet lite tidigare och sen stänga åt dem. Nej, det var verkligen omöjligt att ha det så. Har vi har ju fortfarande alla andra kostnader, va? Så det är inte så att vi blir utan kostnader. Vi måste fortfarande täcka dem, och då var det tyvärr inte möjligt för vår del att försöka ha öppet. Men England hade väl lite tur med de här, vad heter det, permitteringsstöden, va? Det var väl lite så ett tag där. Vi säger så här, jag tittade en video från en annan krögare också på landet, och det här med permitteringsstödet, va? Det är, du har ju kostnader hur som helst, och permitterar du personalen så ska personalen få sin fulla lön. När du verkligen har ju tappat mer än 80% av din försäljning, då blir det fortfarande en kostnad. Det vi gjorde på Änglen tyvärr var ju att vi tog permitteringen första perioden, men sen valde vi att tyvärr säga upp all personal. Nu är all personal uppsagd från Änglen. All personal? Ja. Det är bara du kvar? Det var jag kvar och du. Och jag. Och lilla jag. Kvar där som huvudleverantör. Ja. Vad säger man? Nej, så där är vi. Alltså, vi är verkligen i en omställning på Änglen på allt. Nu hoppas vi kunna öppna 1 april, har vi sagt. Då är det skärtorsdagen, tror jag. Är det ett skämt, eller? Kunna... Nej. 1 april är ju det. Ingen kommer tro att vi öppnar då. Jag tror att det är påskvecka. Jag är lite osäker på det. Du kan inte öppna första april, då kommer ingen. Ja, precis. Det är skönt. Nej, men det är tanken. Vi sa i slutet på mars. Så då blir det väl 1 april i skärtorsdagen. Så vi tror, vi vill gärna ha öppet då.
Vi passar på att måla om lite där nere i kolingen. Vi tar ju bort den där heltäckningsmatta på, som fanns där nere på nattklubben. Så att vi snygga till det lite grann. Ja. Och sen får vi se. Vi har ingen aning på hur restriktionerna ser ut då. Mm. Om man måste anpassa sig till åtta i alla fall och så vidare. Va? För där är också en fråga att England har varit öppet 364 dagar per år. Mm. Inte 65, för det blir alltid haft stängt på julafton. Men nu helt plötsligt så hade vi en bart öppet fredag-lördag. Jaha. Så, ja. Du sa det att inte alla dagar om året. Nej, jag vet det. Jag brukar alltid bråka med dig och de andra om julafton. Jag säger, jag jobbar gratis bara, vi kan ha öppet på julafton. Och då hoppas jag att folk kan skriva in i den här tråden nu, för det är massor med folk som skriver här. Och då säger jag så här, vi gör omröstning nu. Ska inte England ha öppet på julafton nästa år? Säg ja nu. Och ni som, vi kan ställa det. Ja, jag ställer frågan nu. Nu får de svara. Ja eller nej bara. Hör du, vad heter det? Det här med nutiden kan man säga. Den ser ju halv kul ut faktiskt. Hur känner du för det här med framtiden och Englen? Hur känner du det? Kommer Englen att finnas kvar eller kommer Björn och tycka att nu skiter vi det här och så bygger han om allt till något slags kontorslandskap där? Eller någonting? Ja, men jag kan säga så här. Björn, med allt som har hänt så skulle jag säga att han kunde ha sagt att nej, nu struntar vi i det här, eller nu säljer vi verksamheten och så vidare. Men han är en entusiast och alldeles till Björn när han vill köra vidare, vill verkligen driva vidare Engelen och vill inte att det ska dö. Ja. Dessutom så ger han sig in på en till restaurang och vi verkligen ser någonstans, det måste finnas en nästa kapitel på hela det här. Va? Mm, mm. Så att vi vill inte ge upp. Hoppet är det sista man tappar. Och vi tror verkligen att det här ska vi komma över tillsammans. Mm, och när det är över så kommer vi finnas där i mitten av Gamla stan. Va? Så att, och fortsätta leverera både nöje och upplevelse. Det vill vi verkligen. Fast frågan är om man någonsin kommer lita på våra politiker mer. Jag sa det till han på Harris. Det positiva med den här coronan, eller vad det heter, eller den här nedstängningen, för att egentligen har inte den här grejen har inte tagit fler liv än vad det brukar ta i Sverige. Alltså man brukar dö ungefär så här många, runt 90 000 per år. Va? Och det jag tror att vi måste se som en fördel att ha gått igenom det här elddopet heter det, va, tror jag. Jag tror det heter så. Elddop. Ja. Ja, det, vi kallar det för det. Mm. Det är ju det att jag tror att det finns en möjlighet att vi förstår sen att vi kan inte hålla på att ha ett system i Sverige som grundar sig från liksom 300 år tillbaks. Vi måste hitta på ett nyare, bättre sätt att styra skutan på. För nu känns det som att de som styr skutan, de är ju där inte på grund av att de har ett bra CV, utan att de har en fin partibok. Och det är nog lite fel i en modern värld, tror jag. Jag tror att vi måste se över det här, tror jag. Och det tror jag är en fördel med hela den här så kallade pandemin. Att vi har fått en time out på något sätt, kan jag säga. Ja, men jag tror att många har vaknat till. Många har verkligen insett att vad händer när vi verkligen står inför en sån här prövning. Mm. Hur kapabla är våra ledare att verkligen ta rätta beslut? Och om man tittar från deras synvinkel så kanske det har varit väldigt svårt att ta beslut också. Det är inte jävla lätt att veta hur hanterar man detta bättre. Va? Men man kanske skulle göra samma grej som man gjorde förra gången när det var en influensa. För då stängde man inte ner samhället. Och det dog ju inte fler människor den här gången än förra gången. Så jag tror nog att man har gjort faktiskt väldigt fel över hela världen. Men det är för att jag är lite konspiratorisk, vet du. Så jag tror att det är andra krafter. Men det tar vi sen. Hör du, vad heter det? Jag gjorde den här omröstningen nu, vet du. Och som du är restaurangchef och jag är din slav, kan man säga. Och här skriver bara alla, skriver så här. Greta Kindel skriver ja, Eva Nyqvist ja, Börje Olsson ja, Jessica Rico ja, Staffan Svensson ja. Alltså, sen kan jag fortsätta hur långt som helst. Det är mycket... på här öppet på julafton. Öppna finns... på julafton. Ingen säger ha stängt på julafton. Alla säger ja. Och jag säger så här. Om det ska vi självklart tänka på. Ja, om det är så att vi är öppet på julafton 2021 nu. Ja. Så kommer jag dit och så jobbar jag gratis där också, bara för att det ska vara öppet. Och så... Vad jag ska påminna dig det här. Ja, jag kommer direkt, fy fan. Jag snor spriten snor och säljer svart utanför sen bara. Hör du, vad tänker vi på nu då? Du tror på framtiden, alltså du tror att det blir bra igen.
Vi måste tro på framtiden. Vi kan inte ge upp. Vi kan inte lägga oss på rigg och säga att det här går inte längre. Utan vi måste verkligen tro på att vi kommer över det här och det kommer att bli bättre framöver. Mm. Ja, det är skillnad på måste tro, men tror du verkligen det också? Det är det viktigaste. Vad tror du verkligen? Det kommer, grejen är så här, om man fick välja så skulle man vilja liksom vakna ur mardrömmen och liksom allt är som vanligt igen direkt. Mm, va? Mm. Men det här kommer att ta tid och tyvärr så kommer vi måste acceptera det. Hela det här året, de flesta har ju skrivit att nu egentligen är 2020 över och nu är vi på nya år och nu det värsta är över. Nej, jag tror att det kommer att ta tid. Och även 2021 kommer att vara präglat av svårigheter hela vägen. Men kanske inte lika hemskt som 20. Kanske i mitten av året kan vi börja se ljusen av det här. Så att jag hoppas verkligen på det. Men du vet att det är väldigt få människor som smittar på restaurang. De har gjort undersökningar på det. Och den här branschen har verkligen ansträngt sig. Va? Mm. Vi har ju varit kontrollerade från dag ett. Ja. Och vet att tagit in all information och alla åtgärder man måste göra för att säkerställa arbetsplatsen. Båda servitörer och bartenders har blivit liksom mer informatörer på arbetsplats än något annat och liksom be folk att sitta här, stå inte där, gå och flytta dig där, gå in så nära folk. Alltså det har varit en sån arbetsmiljö, va? Mm. Det är ingen bra arbetsmiljö. Nej, definitivt inte. För då, ja, precis. Men å andra sidan så har man verkligen gjort vad man har kunnat för att säkerställa platsen och göra det så smittsäkert som möjligt. Du har fått en cred här, jag måste bara säga det. Jenny Schäfer, oj. Hon säger så här, aha, vilken härlig människa han är, Ariel, och så ett stort hjärta efteråt. Ja, tack snälla. Jag håller på med speed dating här, vet du. Så jag kan läsa upp det. Jag är chef för det. Kan du ringa henne och säga hej, jag heter Ariel. Nej, det ska du inte göra alls. Nej, Ariel är faktiskt gift och har det jävligt bra. Så att, hör du, Jenny, du får nog ta och ragga på mig istället. Nej, jag skojar bara. Hör du, sen står det här. Alexandra Schiller. Vad fan heter hon? Jag kan inte. Alexandra S säger jag i alla fall. Schiller, jag ser ju så roligt. Schiller, ja, hon heter kanske Schiller. Hon säger så här, jag kommer också och jobbar gratis. Det är underbart. Vi skulle kunna få en helt gäng gratis gubbar. För en sak som jag funderar på, det är det här med hur kommer det bli med löner? De är klart reglerade med massor med avtal och grejer, massor med fackföreningar och saker, va? Men hur kommer det bli med typ artister och sånt? Kommer man ha råd att ha artist? Finns det pengar för kulturen på Engelen? Det måste ju finnas, för att utan kultur på många ställen så... Grejen är att Engelen är ju... Vi märkte det nu när pandemin kom. Du vet att Engelen har både restaurang. Vi har ju vår fina pub där vi har haft live musik 7 dagar i veckan. Och sen har vi vår nattklubb Kolingen en trappa ner. Och vi märker så starkt att vi är så nischade med musik. Vi har varit det i 51 år. Va? Så att när vi inte var möjligt att köra live musik någon mer, då fanns ingen folk på Engelen. Restaurangen var tomt, verkligen. Utan det har varit mer musik, nattklubb och restaurangen har varit en komplement. Det som kommer att hända på Engelen i framtiden kan jag säga så här. Mm. Att vi kommer att jobba jättemycket med vår kök. Vi tar in en riktigt duktig köksmästare och vi vill verkligen lyfta vår mat. Mm. Att folk ska veta att självklart kommer vi ha underhållning. Självklart musiken ska vara ju viktigt på Engelen. Det är liksom vår DNA. Men maten kommer vara minst lika viktigt och också bra. Så att vi ska jobba väldigt mycket på att få upp uppmärksamhet på vår restaurang. Mm. Nu blev det reklamradio här. Ja, verkligen. Jo, men det är klart. Och nattklubben, Kolingen har varit liksom mötesplats för så många människor i så många år. Ja, men så är det. Så vi är jätteivriga på att kunna liksom sätta igång igen där nere. Ja. Engelen är ju verkligen pubbarnas pub, kan man säga. Jag kan inte säga att Engelen är bättre eller sämre än något annat ställe, men det är en institution, alltså. Det borde nästan bli en myndighet. Ja. En myndighet, eller hur? Myndigheten Engelen. Ja, vi är ju
Vi är ju en ambassad, om du inte visste det. Jag vet det. Han dog. Vi är ju Jämtlands ambassad. Ja. Jag vet inte om han dog eller om han bara blev sjuk. Våran kära ambassadman där. Jag läste någonting att han var sjuk som fasen, men han är nog kvar på jorden fortfarande. Mm. Ja, vår ambassadör där, ja. Mm. Jag får ta och ringa honom sen. Vilken dag är det som är våran dag? Ambassadör. Vilken dag är det? Är det Jämtland, var det inte det? Jämtlands, ja. Vilken dag är det? Jämtlands ambassadör. Vet du? Nu tog du mig på. Nej, inte. Vad taskig, jag var ju direkt sändning också. Eller hur? Jag sitter Björn där uppe. Oj, helvete, kan du inte det där för? Ja, och samtidigt frågar man honom, när var det då? Och sen, vet du inte jag? Nej, men du vet, jag har svårt för att komma ihåg alla de här dagarna. Det är så mycket grejer i Sverige. Man vet ju inte om det är knappt. Men julafton är 24 december i alla fall. Det är typ det. Jajamän. Och ängeln fyller år på Lucia. Så att, ja, det är ju så. Lucia, då fyller man år. Ja, 12-13 december så blir det. Och då har vi alltid haft skåpmat där. Alltid. Och de var inbokade också. Ja, de var inbokade och bara 3-4 dagar innan. Vi höll ju ut hela vägen. Vi fick ställa in bara några dagar innan. Och nu vet jag ju, om vi ska öppna nu till exempel i slutet på mars då, så vet ju inte jag riktigt hur gör vi med musiken och sånt, för att vi måste ju boka sent. Som sagt, ja, men framförallt så får vi liksom rätta till oss efter restriktionerna. Nu den här, vad var det här, trubadurundantag som regeringen hade, va? Ja. För just de här föreställningarna togs bort sen december. Så att det är just därför vi ställde in. För vi försökte verkligen ha trubadur, och det vet du. Vi försökte ha så mycket livemusik som möjligt in i det sista. Sen var det inte möjligt. För då fattade man att hade man livemusik fick man inte vara mer än 8 personer på hela lokalen, och då kunde vi inte göra det heller. Det här med trubadurundantaget, det måste jag säga, det är det mest sinnessjuka jag varit med om att höra någonsin faktiskt. För att det är verkligen sinnessjukt. Det är nästan lite grann så här Tyskland 1940 på något sätt, med trubadurer istället som de som man skulle förfölja lite grann. Jag fattar liksom inte hur de tänker liksom, om man har en scen där och det sitter någon och spelar lite musik där, att det skulle på något sätt smitta mer. Och då känner jag så här, om de tycker att det där är smart och bra, då är de inte kloka helt enkelt. Då blir jag ju mörkrädd. Alltså jag blir ju mörkrädd på de här gubbarna som bestämmer. Inga namn nämnda, va? Men det man blir så otroligt mörkrädd. All logik far ju bort. Det finns ingen logiskt någonstans. Och jag brukar ju ringa upp till myndigheterna. Och sist jag ringde då, eller senast, jag blev absolut inte sista gången, för jag ringer varje dag och kommer fortsätta med det. Och då när man tar Friends köpcentra som exempel, jag tycker det är så bra exempel där. För där kan man vara hur många som helst inne på köpcentret i stort sett. Men in i en butik som är 30 kvadratmeter så får du bara vara max 3 stycken där inne. Men i köpcentret får du många som helst. Men du får vara 3 stycken på en yta som är 30 kvadrat. Men går du in på själva arenan, den är gjord för 50 000 människor. Jag vet inte ens hur många kvadrat det är där inne, men det är hur många som helst. Och har du fotboll på gång där nere, då får du vara 4 stycken, tror jag det. Jag vet inte om de har ändrat det här, för det är sifferbingo hela tiden, va? Men jag tror att det är 4 stycken på hela arenan. Och de som beslutar sådana beslut, de måste ju vara... Antingen driver de med oss, eller så är de faktiskt rent ut bara korkade. Jag vet inte vad som är schysstast att säga, att de är komiker eller så är de dumma i huvudet. Jag vet inte. Men det är så ologiskt allting som sker idag. Alltså det är så ologiskt, jag vet inte vad man ska börja riktigt. Men hur många på England får det vara då, om vi är konkreta just nu, när de öppnar upp, när ni öppnar upp nu sen, om det öppnar upp. Ja, men det är än så länge restriktionen säger att det är väl sällskapet får inte vara mer än 4. Mm. Och sen ska finnas avstånd, va, mellan. Hur långt avstånd ska det vara mellan borden? Ja, men minst en och en halv meter. Ja. Så att, vet du vad de säger när jag ringer och frågar? Ja. Då säger de 1 meter en del. En del säger 1,5. Några har sagt 2 meter. En del säger... Ja, det är svårt. En armlängd säger de också. Ja, en armlängd också. Det beror på om det är. Vad går under på armen? Man visar ju väldigt kort. Ja, det är helt galet. Ja, det, det har varit väldigt galet att kunna tolka det här. Och vi har fått besöka olika
kontrollanter, va? Och de säger olika också. Så att, ja. Kontrollanterna säger olika alltså? Ja. Det är fantastiskt. Vi fick besök en gång och allt var okej. Så fick vi besök nästa gång och då var det inte lika bra, så fick vi göra om. Lite. Ja. Jag har en grej som man kan tro är en skröna, men det är det inte. Det var i Kalmar. Jag bodde ju där förut, va? Av någon slags... Ja, jag bodde där. Och då fanns något ställe som hette Mr. Mac. Och då hade de en... De skulle börja servera pizza där inne också. På den här, för alla blev så fulla och tyckte att de ville käka pizza mitt på natten. Så att fantastisk pub. Jättebra ställe. Och då tog de in kocken då som skulle vara i pizzabagaren, om man säger så. Han fick designa sitt pizzabås efter liksom sitt huvud, som han kände att gör det båset som du vill ha här så du mår bra. Så du jobbar schysst och är trivsam och allting är bra för dig. Så byggde de ett sånt lyxigt, skitfint köksbås då, där han skulle baka pizza och så. Alla var jättenöjda. Och så kom den här tillsynsmyndigheten dit. Och då var det 10 centimeter för smalt. Nej. Då fick de riva alltihop och göra om det. Fast han ville haft det så. Och ibland undrar jag, det här är ju liksom ingen skröna, det här är en sanning. Jag var där när det hände. Och det är ungefär så som jag känner att myndigheter i många lägen gör. Man får lite föreskrifter och grejer, så går man ut och så tycker man att man gör sitt jobb, så går man hem sen och käkar pizza och alla är glada. Fast helheten funkar inte, utan alla gör bara sitt jobb. Och så känns det med de här nedstängningarna nu. Var jag än ringer, skulle du veta, så lämnar de olika besked allihopa. Ja. Vi har ju tittat på dig och lyssnat en hel del. Och det känns som en mardröm ibland. Att är detta verkligen sant? Är detta verkligen sant? Men, jag har till och med gått så långt. Jag har till och med sagt till min lilla tjej här, och häromdagen, eller häromkvällen då, så tänk om det är en Matrix alltihop. Ni finns inte. Det är bara jag som finns. Jag utsätts för det här. För att se om jag pallar trycket helt enkelt. För att gå vidare till nästa steg i det här livsspelet. Tänk om det är så att ingen finns. Det är bara jag. Tänk om det är bara jag. Just nu ser jag bara jag mig själv på skärmen. Så just nu känns det som att jag lever i en Matrix. Jag vet inte ens om du finns. Vi är en hologram allihopa. Alla är hologram. Sicket elände. Men du, vad heter det? Jaha, men då är vi ju... Då är fan klara. Då har vi rätt ut världsproblemen. Underbart. Och allting kommer bli jättebra sen. Men att det sköts... om du skulle ge förfaringssättet som man har hanterat krogarna på ett betyg till regeringen. Så jag kan säga det när jag ringer. Jag ska ringa på måndag, tänkte jag. Och fråga dem om de kan själva gissa vad krögarna kan tycka om deras sätt att hantera just krogbranschen och kulturen. Ja. 1-5, ja, vad ger du för siffra? Man vill inte vara taskig mot regeringen heller, men jag måste säga att det finns så mycket som känns så taskig mot oss som bransch. Mm. Så där måste jag säga att vi ger inte då mer än 1 eller 1.5-2. Ja. Ska jag säga 1.5-2 eller ska jag säga 1? Det finns ju ett hel rörelse nu som, jag vet inte, du har sett, det är många som står utanför och liksom slår kastrullar och verkligen klagar på det här. Men det är ju det här, va, att man har lovat en del hjälp också som inte har kommit på plats. Omställningsstödet för företag liksom sen för juni-juli, det är det sista stödet de har liksom, man har kunnat ansöka för och sådär. En del har inte fått pengar ens. Och resten av halva året finns inte ens datum på när du kan ansöka om det. Så det är liksom, krögarna går ju på knäna. Många klarar inte av det, va? Mm. Många kommer inte klara av det. Vi har tur, vi har en ägare som har möjlighet att ha stängt några månader och sen försöka öppna igen och driva den vidare. I det läget så har vi väldigt tur. Hade vi haft ett annat läge så kanske Engelen hade varit tvungen att gå i konkurs redan nu. Så att... det är tufft. Det är tufft för många krögare. Och jag tycker att regeringen borde verkligen enas om att det här måste lösas. Allt som släpar efter måste ändras nu och verkligen gå in med hjälpen krögarna behöver för att överleva. Som samtidigt erbjuder så mycket arbetsplatser till så många ungdomar och människor som inte har arbete idag.
Ja, du vet så att det är viktigt både, att vi löser det här. Ja, både kulturen och restauranger och krogar och allt det här har ju, det är en extremt stor del av svenska omsättningen, alltså i vår, av vår, vad heter det, bruttonationalprodukt eller vad det heter, det heter sån här fint där. BNP. Ja, det är så stor, det är stor grej. Så att det är lite dumt att slå sönder allt det här. Men du skulle ge dem alltså en 1 eller 1,5 då ungefär. Ja. Mm. Jag tror att han jag pratade först med idag som jobbar på eller som äger faktiskt inte Koppan Young, han har ägt. Han startade alltså Koppan Young. Han drev det under massa år, den här Thomas Enblad. Och jag tror att han ger regeringen en överstryken geting. Alltså vad blir det, ett minus va? Istället för en etta till och med. Och Harris, ja det är svårt att säga vad han skulle ge, men jag tror det här lutar åt en etta där också. Själv skulle jag vilja ge regeringen, eftersom jag inte pratat med dem så mycket, så skulle jag ge dem en nolla. Det betyder att en nolla. Och jag skulle vilja ge dem en femma på hur fina de här människorna är. Man pratar med dem en och en, inte ministrarna utan de här politiskt sakkunniga. De är otroligt trevliga de flesta faktiskt. Och relativt kunniga. Inte jättekunniga faktiskt, men relativt kunniga. Men däremot det som deras vad man kallar för att de inte är så kunniga, de här gubbarna uppe i toppen, det skapar ju en, vad ska man säga, jag tror inte de tänker alltid på att de gör en elak pryl, va? Utan jag tror bara till exempel nu, de är de enda som har höjt lönerna vad jag vet, de fick ju alltså 3-4 tusen spänn mer per månad nu, hela regeringen, ja fan, alla ministrar och allting. Och jag känner ingen annan som har höjt några löner nu. Jag känner många som inte har fått några löner däremot. Och den grejen, det sa jag också till Jon alldeles nyss från Norge, att det visar ju på ett sätt att de har ingen koll. Och det är det jag är mest rädd för, att människor som inte har koll, som tycker att det är okej att deras löner höjs, som inte förstår vad det gör med oss andra människor, att vi känner, vad fan håller de på med egentligen? Då tänker jag att har de inte den kollen, har de någon koll då överhuvudtaget? Alltså finns det någon koll? Är det bara styrt av man säger saker för att man måste ju säga någonting? Är det så? Kan det vara så jäkla illa? Alltså, men... Ja, men det är klart man funderar. Man funderar att hur 17 kan de här människor bestämma över vår vardag? Ja. När det ser ut så där. Ja, fy fan du. Men för att summera alltihop kan man väl säga så här. Ja. Det märkliga med hela samhället, med allting, det är ju det att det är några stycken som inte har någon koll högst upp och som faktiskt reder och har sig högst upp i samhällstoppen. Men alla de här som gör de här dumma grejerna sen och hjälper dem med de här dumma, konstiga besluten, det är ju vi som gör det för 100 spänn i timmen. Det är klart. Det är vi som gör det. Vi har ju makt en gång var fjärde år och vi röstar, va? Ja, och det gäller ju alltid. Och vi sätter dem där på de positionerna. Och det gäller ju även krig, som till exempel om någon skriker så här, nu är det krig, om alla säger nej, skit vill vi, och så går man till jobbet bara, då blir det ju ingen krig. Det är så enkelt är det ju. Ja, hör du, nu ska vi inte kriga, nu ska vi älska livet. Fantastiskt. Allting blir bra, eller hur? Det kommer att bli bra. Kommer att bli bra. Ja, då hör ni det där ute. Allting kommer bli bra. Och nu säger Ariel också att vi ska ha öppet julafton 2021. Han säger det. Sa han det? Hörde jag det? Hörde jag det? Eller? Vad är det vi sa? Ja, vi sa det, va? Sa vi inte det? Ja. Jag kommer dit gratis. Du skulle jobba gratis. Jag kommer dit gratis. Och sen kontaktar vi Alexandra också. Ja, just det. Och det är fler som kommer, jag lovar det. Jag säger till dem det nu. Underbart. Ni som vill jobba på julafton 2021 på Ängelen, och genom bara kanske komma dit och jag vet inte vad ni ska göra faktiskt. Men ni kanske kan jobba. Då får börja anmäla sig nu så vet vi att det är värt och öppet. Ja, tänkte just säga det. Så har vi öppet på julafton. Äntligen får jag min vilja igenom. Hör du, vi syns i mars då, eller? Vi hörs innan, men vi syns. Det gör vi. Det gör vi. Så är det. Ja, kram tack, på snälla, hej på dig, hej då. Hej. Du med. Hej. Det var Ariel Pardo, ja. Han är magisk snubbe som har jobbat upp sig ifrån att vara diskare på England. Det var han när jag kom dit. Och nu är han restaurangchef. Det är en frän snubbe som har gått en lång väg och ja, han gör det bra, tycker jag faktiskt. Men Ängelen har ju haft tur. Ängelen har haft tur. För att Björn Johansson som äger Ängelen, även kallad Skrotis, han
har ju fingrarna i många syltburkar kan man säga. Så att han har nog löst så att det kommer finnas kvar. Änglen kan man räkna med. På något sätt så kan vi räkna med änglen. Det kommer inte att försvinna. Men jag är orolig för alla andra. Jag är orolig för Harris, för bröderna Olssons, för alla. Lilla korvhandeln också. Jag är orolig för er andra också. Ni som inte har en krog. Allihopa, ni som springer kring och är rädda. Jätterädda. Och säger till era polare att ta på dig munskyddet, annars är du en mördare. Du är med och mördar folk. Och till alla som säger att ni måste ta vaccin. Allting ska vara frivilligt, anser jag. Det här anser jag. Det anser inte de. Jag har inte frågat någon annan om det. Utan det här är min åsikt. Va? Tänk på det. Min åsikt. Och jag är inte alls motståndare till någonting. Eller medlöpare till någonting heller. Vi måste bara ha en värld som inte domineras av. Vad ska man säga. Så mycket restriktioner. Så att vi blir nästan som. Ja, vi blir mer löneslavar än vi faktiskt har fattat innan att vi faktiskt redan kanske är. Så att det måste öppna upp. Det är min åsikt. Jag pratar inte för de andra. Jag pratar för mig. Jag kanske pratar för de andra också. Jag tror nog att jag gör det. Men jag vill att alla ska förstå det. Den här sändningen är jag som sänder ut. Och jag heter Ulf Bejerstrand. Och jag står för att allting var munskydd och vacciner och allting. Det måste vara fritt. Sen kan det finnas råd och rön. Men då måste det finnas från myndigheter som vet vad de pratar om. Jag säger inte att FOM inte vet vad de pratar om när de säger att det ska vara så, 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 så. Än så länge tycker jag att de kanske är de vettigaste av dem som är ovettiga. Men det är väldigt märkligt när regeringen sen tar andra beslut än vad FOM säger. Som om Tegnell säger då att restaurangbranschen smittar inte så mycket som man kan tro i vissa lägen. Då borde ju faktiskt Löfven lyssna på det. Och inte förstöra allt vad restaurangbransch heter och kultur. Utan låta krögarna fixa till det så att de gör scener som fungerar och lite avspärrningar som fungerar, men inte för mycket. Det får inte bli liksom Auschwitz överallt. Utan lagom. Lagom är bra. För en sak är säker. Om vi räddar oss ifrån coronan, men allihopa blir nervrak. Ja, ni kan ju tycka vad ni vill, men jag vet vad jag föredrar. En lycklig befolkning. En befolkning som inte är skiträdda utan modiga killar och tjejer. Det är nog det absolut bästa immunförsvar vi kan få. Folk som rör sig ute mycket. Sol, det lilla som finns. Gå på gym kanske. Hålla sig frisk helt enkelt. Och det är ju inte det att jag vill att folk ska dö. Det är ju inte så. Men det är jätteviktigt att inte samhället dör. Det är det viktigaste som finns faktiskt. För att när jag var liten så sa min farsa alltid så här att det viktigaste är när man är bonde. För jag kom från en bondesläkt, det kan man inte tro va? Men de var bönder. Ja, det kan man nog tro faktiskt. Men de var bönder. Och det att man ska inte äta sin sådd heter ju det. Va? Just nu känns det som att man väter upp sådden. Vi käkar upp våra resurser. Vi förstör logistiken i samhället. Och förstör vi logistiken tillräckligt mycket så att det blir ett väldigt fattigt samhälle både mentalt och rent fysiskt. Vad händer då om det blir, vi säger nu krig, det ska inte bli krig, men de säger ju det. När kriget kommer har de gett ut filmer om. Om vi förstör samhället, då finns det ju ingen beredskap överhuvudtaget. Och nummer två, vad är det för land man ska försvara? Tänk om angriparen har ett bättre land, ett bättre system. Då kanske man säger så här, släng ut dem i Rosenbad, gör det. Ta över. För att ibland känns det verkligen som att vem som helst eller vad som helst vore bättre än de som sitter där idag. För med mina ringningar jag gör, som jag gör varje dag till regering och myndighet, så blir jag mer och mer fundersam över att det här systemet överhuvudtaget har någonsin fungerat på något sätt och vis. Jag är tveksam att du verkligen har gjort det någon gång. Men eftersom vi betalar i genomsnitt 80% skatt,
Det är faktiskt så. Om man räknar på det så blir det så. Cirka 80% betalar det. Och är det så att du undrar hur det kan bli 80%, då kan du ju fråga dig i den här tråden och ska försöka skriva in det så gott det går. Men det är ganska lätt. För tar man moms och sociala avgifter, punktskatter och vanlig löneskatt och så. Så tar du bort de skatterna och så tar du de pengarna som är kvar så köper du någonting för det. Till exempel sprit och drep. Spriten har jättemycket skatt på sig. Bensin har massor med skatt. Repet har inte så mycket skatt på sig. Men totalt sett så blir det cirka 80%. Så av 10 dagar så jobbar du gratis 8 dagar kan man säga. Men då säger man så här, då får man någonting för pengarna. Och det är där man kommer till sambandet. Ja, hade alla som lider som fasen just nu idag och verkligen läcker, hade alla fått hjälp, då hade vi fått någonting för pengarna. Om det varit effektivt, det har varit ett säkerhetssystem som gått igång direkt. Pension säger det bara, så finns de där för oss. Staten finns där för oss. För det är ju liksom det som är meningen med att ha en stat, va? MSB till exempel. Myndigheten för samhällsskydd och beredskap. De är ju till för just när det går åt helvete. Men det känns inte som att de har en logistik. Vad har de gjort? De jobbar, 1200 människor jobbar där. 1200 människor jobbar där. Och så har de inte lyckats få till någonting nu. Och så fick han ju sparken då, Eliasson. Jag ska inte göra det här till politik det här, men det är märkligt att han hoppar ju ett steg högre upp. Så att nästa pandemi som kommer att drabba oss, eller influensa, då kommer vi kanske ha nya regler och sånt. För politikerna så de kan luta sig mot och få kanske ett effektivare sätt att förhålla sig till. Men det sjuka är att Eliasson är han som fick det jobbet nu. Att se till så att de reglerna fungerar. Och jag har ingenting emot honom personligen så. Det kan man tro. Fast det har jag säkert också. Men jag har inte det. Jag känner inte honom. Men han är en väldigt bra måttstock på hur det fungerar. Och vi kan inte ha ett sånt system efter coronan. Vi måste byta system. Då pratar jag inte om att vi ska byta regering till att ha Moderaterna eller något annat konstigt där. Utan vi måste byta hela sättet att tänka på. Demokrati är bra. Men demokrati på det här sättet, det är inte bra. Det är inte bra alls. Och det ser vi just nu. Det fungerar inte. Det här är en stor koloss på lerfötter. Något annat är det inte. Så är det. Nu säger jag tack för mig. Och jag heter alltså då fortfarande Uffe Bergstrand, tror jag. Och jag håller på nu i 1 timme och 56 minuter. Eller rätt sagt 57 minuter. Och ja, vad ska man säga? Den här så kallade intervjun började med att jag pratade med Thomas Enblad från Olssons, bröderna Olssons. Sen så ringde jag upp Jon Espeseth från Harris i Jönköping. Och så avslutade vi med Ariel Pardo från Engelen. Man märker ju att de har tre olika sätt att överleva på. Många har nog Thomas Enblads läge. Det vill säga bröderna Olsson. Ett läge som är kaotiskt. Man jobbar gratis ett år utan pengar. Måste ändå betala alla räkningarna och får inga bidrag. Får man någonting så är det väldigt lite. Det läget är det läget som de flesta har i Sverige, tror jag. Det var jag har erfarit när jag ringt runt i alla fall. Så att det måste bli en förändring och det måste ske nu. I Italien så har 50 000 krögare öppnat upp precis förra veckan. De sket i det här och sa nu öppnar vi upp. Och folk vill ha det så och de går på deras krogar. Och eftersom smittrisken är så liten på krogen enligt, alltså det är inte bara en undersökning. Enligt flera undersökningar de har gjort så är det inte speciellt svårt att förstå att det är, att många beslut som sker idag i världen sker på grund av okunskap eller något annat. Många tror på något annat och det gör vi också i vissa lägen, men vi kan väl kalla det för okunskap då, så länge det låter bättre. Så tack allihopa för att ni har tittat på det här och jag kommer att göra fler såna här sändningar. Jag har lärt mig någonting av den här sändningen
det här är ett bra format. Vi ska, jag kan snacka med fler. Jag ska vara snabbare och koncisare på varje gubbe. Nu fick de ju prata färdigt och det är bra i och för sig. Det är jättebra. Men jag kommer nästa sändning kommer jag nog ta med 10 krögare. Jag kommer ringa upp dem i löpande band och ställa 5 färdiga frågor. Och de får svara fort på det. Så man får en översikt över hur det är. Och det ska vara från högst upp i Umeå, Luleå, Haparanda, Karesuando. Eller vad det heter, högst upp. Jag vet inte, jag är inte så ofta där uppe. Hela vägen ner till Ystad. Så att om det är några krögare här som ser det här och som vill vara med i nästa sändning, lägg in era telefonnummer i den här listan, alltså i själva kommentarsfältet, va? Och skriv att jag vill vara med. Och så skriver ni namnet på krogen och vilken stad ni kommer ifrån. Så staden, namnet på krogen och telefonnummer. Och så gör vi en ännu större grej nästa vecka, för nu måste det hända någonting. Det får inte stå stilla längre. Det får inte fortsätta det här. Det måste hända någonting i Sverige. Och som sagt då, Italien förra veckan öppnade upp för 50 000 på 50 000 strecket där. 50 000 krögare. Och i London öppnar de upp imorgon. Inte lagligt, men de öppnar upp. De har inget val. Så är det. Och de är inga mördare. Tack för mig idag. Uffe Bergstrand heter jag. Och jag är jättetacksam för att ni har lyssnat, kollat. Jag kommer tillbaka. Tjo! Ja. Plus att jag tror också på framtiden.